Vet du vem som var här förra veckan? Nej. Per Holknekt. Ja, Ja. vad roligt. Mm. Så att nu ska vi leva upp till det då. Maria Wenske, Maria Wenske. välkommen hit. Bra uttal av efternamnet. Tack. Man kan säga att jag fick en andlig uppenbarelse i hur det ska uttalas. Snyggt. Ja, tack. Du ska lära mig lite grann om typ andlighet och sånt, tänker jag mig. Då gör vi det. Mm. Och förhoppningsvis så kan du ju få mig att tro på såna grejer. Ja, Sånt där hokus pokus. Hokus mambo jumbo. För visst är det så att du inte riktigt tror på det här som jag håller på med? Jag tror väl på det här till 0% ungefär. Ja, fantastiskt. Och jag har också printat ut, ska vi se, Mediumförbundets etiska riktlinjer. Så jag tänkte att det är superviktigt att vi bryter mot alla dem under avsnittet. Ja. Där det står att du till exempel då inte får missbruka dina andliga kunskaper. Och inte heller få folk att inte tro på det här på något sätt. Ja, just det. Vi börjar med Vi börjar med tystnadsplikten och så lägger vi ut allt vi pratar om. Definitivt. Mycket bra regel. Och det är väl fantastiskt att du redan har plockat det här hos mig då. Att jag inte är så mycket för regler. Alltså, ja, vi behöver inte gå vidare på det då. Men vi har ju stött på varandra sedan innan. Så att, ja, du kanske du är en härlig person, andlig eller inte. Och jag älskar smicker. Ja. Jag har kommit till rätt plats. Och det jag har gjort, jag vet inte, tror du på AI? Ja. Det är en sorts andlighet också kanske. Det är väldigt andligt. Ja. Jag matade in din avsnittshistorik i ChatGPT och sa vilka är de topp 10 liksom, ämnena som ni har diskuterat i alla era avsnitt. Och jag har en lista då på 10. Jag tänkte jag bara läser upp det bara så att den som lyssnar på avsnittet förstår lite grann vad är kontexten i varför du är här. För du har ju en podd kring såna här hokus pokus grejer. Får man berätta vad podden heter? Det kan man göra. Absolut. Det är jag som har kommit på namnet, vill jag börja med att berätta, för jag är så stolt över det. Det är Uppvaket heter det. Så att det är väldigt brett. Man kan ju vakna upp på olika sätt. Så att Uppvaket. Härligt. Ja. Så att jag läser upp de här. Och sen så får du välja lite grann ur den här buffén vad vi ska börja då. Ja, jag är så nervös. Jag är så rädd att du säger att det kommer handla om min frisyr eller... Är det mycket sånt snack i podden? Det är väldigt mycket, vad du är snygg i håret intro. Liksom. Okej, härligt. Ja. Så jag hoppas att det är något annat som kommer upp på 10 topp. Vi får se. Topp 10. Andlighet och manlighet. Manlighet? Ja, jag vet inte varför den sa det. Wow. Har ni ens diskuterat det? Nej. Nej, då är det hallucinationer från... Ja, fast jag gillar det. Ja, jag tänkte, jag är ju man och andlighet, så det kanske finns någonting där. Manlighet, det hör man nästan på ordet. Ja. Alltså andligt och manligt. Men tänker mig, är andligheten en kvinnlig... Alltså är det fler kvinnor som tror på det här än män? Det känns lite så, va? Ja, skulle du och jag anordna en kurs idag, då kommer 98% vara kvinnor. Så apropå den här epidemin med ensamma män, där har vi en liten... en ingång så att säga. Det finns det, och det finns ju fantastiska grupper där det endast är män som är välkomna. Det kanske är därför det där ploppar upp, kommer jag på nu. För det finns ett avsnitt som nyligen har gjorts som handlar om mansgrupper. Ja, okay. Jag har själv inte hört avsnittet, men alla säger att det är skitdåligt ljud. Ja, okay. Därför att jag var tekniker. Och det gick inte så bra. Därför håller jag mig till de riktiga teknikerna. Ja, snyggt. Punkt 2, djurkommunikation. Oj. Det förstår jag att det är väldigt populärt. Jag vet inte. Ja, jag tror inte att jag kan prata med din katt om du nu har någon katt. För det är inte min paradgren. Sen har vi healing och frekvenser. Ja, du tar alla grejer som jag inte pysslar med. Nej, men du får ju välja sen. Fantastiskt, jag älskar ju det här. Healing, min fantastiska vän Pelle som jag har podden med. Han är ju skitduktig på healing och vi har ju provat på massa saker. Fantastiskt kul. Härligt. Bra. Men vi ska inte prata om det idag. Nej. Men det är typ en alternativ sjukvård då, tänker du? Ja, väldigt poppis i England. Där erbjuder ju sjukhusen healing. Det gör man inte i Sverige nu. Psykedelisk vägledning. Just det. Det finns ju svampar i svenska skogar man kan plocka och göra saker med som gör att det blir en fantastisk upplevelse. Har inte testat själv, men why not? Ja, men det är ju intressant. Jag hade i ett tidigare avsnitt en intervju med Jesper Råback som anordnar fritidsresor kan man säga ner till Holland för att pröva på den här typen av substanser. Ja. Och då är det lite intressant. Okej, är
andligheten en komponent av det här på något sätt? Att du ser de här änglarna och spökena och kommer religion och troende in i det? Jag vet inte, vi får se om vi kommer dit. Möten med andra sidan, och det var väl lite där du kanske... Kan det vara något? Det här nu börjar vi nudda mina ämnen. Härligt. Ja, vi får ju välja det du är stark på, känner jag. Bra, tack. Yoga och andligt uppvaknande. Just det. Kombineras de två? Nej, jag tycker inte att det är någon solklar koppling. Andligt uppvaknande tror jag det är så fruktansvärt brett ämne. Och yoga, det är väl bra för alla oavsett vad man tror på. Jag menar det. Men det finns ju en koppling mellan yoga och spiritualism på något sätt, eller? Jag ser inte den solklara kopplingen. Jag skulle säga att meditation och andlighet hänger ihop däremot. Just det. Men många upplever att yogan blir ju meditativ när du liksom hittar det här flowet. Jag går ju på yin-yoga på måndagar. Och det är mest för att jag är skitdålig på att stretcha till vardags. Så att en gång i veckan gör jag det ordentligt då. Och när man sitter still i en fruktansvärt jobbig ställning som gör ont överallt, då jag tror att det kanske är hjärnan som bara kopplar bort den. Liksom, att man hamnar i så här meditativt tillstånd helt enkelt. Och då är det inte konstigt att komma i kontakt med sina egna tankar och känslor när det för en gång skulle tyst i huvudet. När det inte kommer en massa intryck utifrån. Ska vi gå in lite grann på, för att det kommer inte upp här, men så här mindfulness och sånt där, för det är ju det är väl lite mer kanske en enklare ingång för många, tror jag. Det är populärt för folk i vår ålder. Ja, speciellt för de som går in i väggen och upplever en kris, trauma. Som Snygg-Pelle. Som alla så här, det är jättemånga som trillar dit. Ja. Och jag tror att det är många gånger just att du ger inte dig själv en ärlig chans att bara uppleva tystnad. Uppleva så här, liksom hör din egen röst. Jag menar, så fort jag ska skaffa en ny tatuering, då hör jag min mammas röst som säger att du ska fan inte ha någon med tatuering. Så att det är alltid någon som tycker en massa saker. Hur många tatueringar har du? Vad sitter de? De är överallt. Det är inte på synliga ställen, förutom på armen där? Nej, men det finns, och det kommer komma mer ikväll. Men det vågar man inte säga ifall mamma lyssnar på det här. Vad ska vi göra? Jag är typ 100 år gammal, men fortfarande så hör man. Ibland får man ju skita i vad ens mamma tycker. Min mamma lyssnar på det här avsnittet, definitivt. Okay. Hon kommer tycka, vad är det för jävla hokus pokus? Underbart. Ja. Och då säger jag till mamma, så är det. Så är det. Get with the program. Det är bara hacka jag kör i mitt det. race fortfarande. Ja, det är bra. Ja. Men mamma kanske kontaktar mig efter det här och vill ha en egen liten sekund. Ja, men det tror jag definitivt. Det är mitt mål. Okej, vad var vi? Mediumskap och mediala förmågor. Just det. Och det är bra om man har en podd som handlar just om medialitet, så det är bra att man diskuterar sånt och inte bara hur vi ser ut i håret och manlighet. Förmågor, ja. Det finns så olika sätt, olika förmågor hur folk tar till sig den här informationen som vi säger kommer från andra sidan till exempel. Det finns de som känner lukt och smak och känner saker. Och jag vet inte vad det kallas, det som jag får in, men det är inte viktigt vad det heter. Men jag bara vet. Det är som om du skulle ha berättat en story för mig och så berättar jag den bara tillbaka. Så funkar det för mig. Jag förstår. Och det har kanske någonting med de här tarotkorten som står på bordet framför oss att göra? Ja, jag tog med mig lite kort, för det brukar bli så att när jag hamnar på olika ställen så är det första frågan, har du korten med dig? Så att jag tänkte, jag vågar. Det är ju partytricket nummer 1 om man är i den här branschen. Absolut, för att jag kan inte göra så här häftiga grejer med mynt eller tändstickor, men det där kan jag. Close-up magic. Yes. Ja. Sen kommer vi in på breathwork. Och det känns ju för mig spontant som den minst andliga av de här historierna. Vad roligt att du säger så. Jag älskar breathwork. Jag skulle vilja att alla människor som jag umgås med ofta följer med mig någon gång på det här. Det är en fantastisk upplevelse. Jag vet inte hur man ska kategorisera liksom. Men för mig har det varit healing och jag begriper inte hur det fungerar. Rent tekniskt kan jag berätta för alla som inte känner till breathwork vad det är för någonting. Man ligger ner på en mjuk, gosig yogamatta. Sen får man hörlurar, ögonbindel. Sen är det någon som pratar massa saker. Och sen så börjar du andas. Och det är själva andningstekniken som är speciell då. Man andas, fyller magen upp till bröstet och så andas du ut via munnen hela tiden.
Och det går ganska snabbt, så hamnar du i något så här jättekonstigt tillstånd. Och jag vill inte sabba det här för de som är nyfikna och vill prova på. Jag vill inte säga vad som händer, för att varje upplevelse är unik. Men jag som ironisk kallar, alltså det är verkligen jätteironiskt när folk kallar mig för Maria Healing-hjärta. För jag är ingen sjuksköterska. Jag tycker inte om att ta hand om folk. Men den här känslan av att ligga där, jag har nog aldrig gråtit så mycket som jag har gråtit där. Det släpper på så otroligt mycket blockeringar, spärrar. Wow! Men det är alltså en gruppaktivitet i din värld? Du skulle kunna göra det i grupp, fast du är ju så ensam därför att du har ju hörlurar, du har ögonbindel. Jag har gjort det här med Pelle första gången. Pelle har lite närmare till sina känslor, vilket jag älskar honom för. Jag har ju lite svårare då, det här med gråt. Jag skrattar mycket, men jag gråter väldigt sällan. Är det som jag och gråter bara till Pixar-filmer? Jag gråter... Ja, om någon... När gråter jag? Okej, när någon dör. Eller, ja, okej. Ja, när någon dör så kan jag gråta. Ja, men det är ju det är rimligt, inte så. ja. Ja, exakt, det är väl rimligt. Ja, jag kan kanske se någon så här filmsnutt som gör så här du får lite skräp i ögat. Men när jag gick på breathwork, då ligger Pelle bredvid mig och sen hamnar jag i det här tillståndet, saker sker och jag gråter. Och jag gråter, fast jag kan ändå tänka så här, om jag gråter så här mycket, hur mycket gråter inte Pelle då? Ja, lite som att det är någon tävling. Men det är någon typ av terapi då, ish? Ja, men det galna är ju att när vi sen är klara och jag tar av mig ögonbinden, då visade det sig att när jag frågar Pelle så här, hur mycket grät du då? Då var han så här lite oberörd. För hans resa har ju varit någon helt annan än min resa som gjorde, jag tror att jag grät 4 eller 5 gånger. Och det var hur länge satt du där då? Eller låg? Jag tror att vi låg där kanske, vad kan det vara, 1 timme. Okay. Men fantastisk upplevelse. Och jag märkte, jag har gjort det här flera gånger. För varje gång jag är där så är det en ny upplevelse. Så att det är inte så att, som att gå på bio och se samma film. Det är det absolut inte. Men jag upplever att jag får... det är som terapi. Ja, lite som du säger, terapi. Jag pratade faktiskt med en mamma när jag lämnade på skolan i morse. Som också pratade lite breathwork. Och att det liksom finns nästan som en psykedelisk komponent i det. Är det som är hemligheten där? Eller? Det är hemligheten, och då ska du veta att du tar ju inga substanser överhuvudtaget. Syremaximering då, eller? Ja, du andas med öppen mun. Och sen händer det här i dig där och då. Och det som har hänt de senaste gångerna, det är nog att jag tror att de här blockeringarna har släppt. Och sen har ju det piffat till min kreativitet. För när jag ligger där så kommer jag på fantastiskt bra idéer. Så jag tänker, du som är en sån entreprenör, du borde testa för att Precis, och det är väl lite det vi ska ringa in. För att du har ju din publik där i din podd med massa troende icke-skeptiker då, tänker jag mig. Bland annat. Öppenhjärtiga människor. Medan de som lyssnar på det här kanske är lite mer kritiska. Älskar det. Ja, så att här har vi liksom en bash. Och jag kan nästan liksom bocka breathwork, för det är så här, okej, fine. Det är en fysiologisk förklaring. Den är ganska enkel att förklara. Jag ser inte någon så här spiritualism eller andlighet i det. Utan det är bara, okej, bra, du andas på ett visst sätt och liksom vi är biologiska varelser. Fine. Ja. Så att det kan man ju lära sig mer om. Och jag tror att jag kommer eventuellt ha något avsnitt som går in lite mer på sånt också. Vid något tillfälle. Bra. Så det är lugnt. Sen det är 2 punkter kvar då på den här topp 10-listan. Sound healing. Det har jag provat. Också med ett öppet sinne, för jag vet ju inte heller vad jag ska tro om sådana här saker. Jag har ju förmånen att få inbjudningar till olika sådana här events. Samma sak där, jag låg ner och sen så, det kan vara trummor eller grejer som säger pling plong och allt möjligt. Och där, om man ska blanda in lite vetenskap och frekvenser och sånt där, så är det väl egentligen inte så konstigt om man tänker sig vad händer med vatten och sand om du liksom håller på med ljud, det här med vibrationer och sånt där. Att om vi ändå består av så otroligt mycket vatten, att det är väl inte så tokigt om det är någonting som vibrerar, att det händer saker i kroppen. Men här kan jag liksom inte ta gift på någonting. Det som händer väldigt, väldigt ofta när jag får chansen att ligga ner, och det är tyst och det är så här mysig stämning och fantastiskt bra lagom temperatur, det är att jag somnar ju. Det är ju lite det som händer. Så att jag är ingen bra vittne och säga exakt så här, hur gick det till och vad kände du? För att jag brukar vakna av det här, när man snarkar till. Det är effekten av det mesta som gör.
Men det har varit roligt att prova på. Ja, men det känns ju lite samma grej på något sätt. Alltså, healing är ju hur man känner sig kanske i kroppen, ett mentalt tillstånd. Och fine om du trummar och håller på och du får ett sätt att lugna ner kroppen. Jag tror just med rytm, det har en koppling till matematik, vilket väl kommer från den kritiska sidan, att vi tror på matte och fysikens lagar. Så att fine, jag köper sound healing, fast jag köper inte healing-komponenten i den så att säga fysiologiska bemärkelsen. Nej, exakt. Kanske en mental bemärkelse då. Och jag tror att healing, det är lite så här triggergrej för mig. För det var faktiskt en kvinna som sa till mig att men Maria, du håller ju på med healing. Och jag kände att jag gick igång på en gång. Alltså inte så att jag sköt en säkring, men jag kände att men vad är det du sitter och säger? Jag är inte en healer. Men hon beskrev det så bra, för hon sa att den här podden du har, det är ju healing för många. För du ska veta att det är många, många människor som är väldigt ensamma där ute. Och vi har ju blivit som vänner för de här människorna. Jag menar, det är folk som kommer fram och säger hej till mig. Och det känns som att de vet allt om mig. Jag vet ingenting om de här okända människorna. Men för att vi får vara med dem varje vecka. Så att vi är någon så här healing. Ja, och det är jag tacksam för. Absolut. Och lite stolt. Ja, men alltså tillhörighet och mänsklighet. Absolut. Och speciellt i den här segregerade världen med konflikter och alla ska skrika högst på sociala medier och så här. Så att, så om det är healing, om podden är healing för någon, då är jag mental jättetacksam. healing, jag köper det. Då är det. Sen har vi sista punkten, astrologi och prediktion. Och där har jag ju 0% belief på den. Nej men då, vi behöver inte gå in på det. Alltså varför inte? Nej, men astrologi... För det är många sådana som säger, men vilket stjärntecken är du? Okay. Och sen bara, men då är du är tvilling, då är du inte kompatibel med fiskarna, för de är så sura och kräftor här. Det är ju för fan bara vilken tid på året som mamma och pappa fick till det. Ja, men jag köper. Men förklara. Nej, men jag kan inte förklara. Nej, det här behöver jag inte sälja. Men jag tycker det är så jäkla roligt att du säger det. För jag var ju på gymmet i morse och då pratade jag med en tjej. För jag pratar med allt och alla, det är någon sjukdom jag har. Och då säger den där tjejen precis innan hon ska gå, då säger hon så här, är du ett lufttecken? Jag vet inte vad det betyder. Så jag bara, jag är vattuman. Och så börjar hon liksom berätta saker om mig. Det är bara så roligt att du pratar om det här med just den här. För det leder mig till nästa ämne, vilket jag tycker är lite sorgligt att det inte dök upp som topp 10. Och det är ordet synkronicitet. För det var det jag tänkte, att det här är så här ett roligt tillfälle att du börjar prata om att folk frågar alltid vad man är. För när det är någonting som bara hände för någon timme sedan när jag lämnade gymmet. Att någon frågar vad är det för att hon tänker då att hon ska veta massa saker om mig. Och det är väldigt intressant att de slutsatserna hon drar är så felaktiga. Okay. Och jag menar, har inte vi alla suttit och läst gamla goda Metro när man satt på tvärbanan och läste Metro? Och så läste horoskop och grejer. Jag kunde läsa alla och alltid matcha. Det var fantastiskt. Ja, men vad skönt att du ändå som representerar den andra sidan nej, här. för fasiken. Då var det bara att välja det som passar bäst. Du kommer en bra dag på jobbet. Jag bara, okej, då är jag lite oxig idag då. Ja, men exakt. Det är så här, du kommer ha en vinst och en förlust oavsett. Ja, exakt. Och idag kommer det bli... Och sen får man tolka det lite som man vill. Exakt. Fantastiskt. Men återigen, jag menar, om det kan göra dagen lite enklare, why not? Men man får tro vad man vill. Jag är inte så trångsynt. Men du, och astrologi, har inte det med tarotbiten att göra också? Inte eller? ett skit, tror jag. Nej, okay. Inte för mig i alla fall. Men om jag säger så här, jag är vädur. Kul för dig. Jag har ingen aning när du är född, men grattis på födelsedagen. 23 mars. Ja, det är 23 mars. Om du vill skicka presenter. Då blev du tillverkad någon gång strax efter midsommar. Ja, visst, det är en klassiker. Va? Ja, därför att jag själv också har barn i mars, och då vet du lite vad jag gjorde förra sommaren. Eller... Det var inte din matematiska förmåga. Nej, utan det bygger på erfarenhet. Ja, jag fattar. Härligt. Om vi, så att säga, vi har de här ämnena, är det något vi vill tillägga? Nej, jag vill, synkronicitet. Du har skrivit upp. Du har gjort det, bra. Nej, men då så, kör. Ja, okej. Vem tycker du ska lyssna på det här och varför? Jag tycker alla människor ska lyssna på det här. Och varför? Det är för att bilda sin uppfattning. Och sen kanske öppna upp lite och bli lite mer nyfiken och våga prova. För det är ingenting som kommer döda dig. Allting är totalt ofarligt. Det enda som kan hända är att du får en mer positiv syn på din vardag. Du riskerar liksom ingenting. Men samtidigt, det enda du riskerar, det kan göra lite ont. Och det är att ändra uppfattning. Det är det värsta som kan hända. Men
Som belöning så kan jag lova er att då öppnas det en helt ny värld. Pelle och jag brukar prata om det här, för att jag har inte varit så här hela mitt liv. Tvärtom, jag har varit otroligt rädd för det allt övernaturliga och så vidare. Men sen vi liksom klev in, eller jag klev in i det här, vi brukar säga, det är som att livet gick från svartvitt till färg. Och om någon skulle säga till mig så här, Maria, du får inte pyssla med det här längre, nu måste du gå tillbaka till det här svartvita. Jag vet inte hur det skulle gå till rent praktiskt eller mentalt. Då skulle jag bli så att ingenting har någon mening och allting är så här. Medan jag idag vaknar varje morgon och känner att det finns ju faktiskt en mening med allting. Och jag har slutat vara arg, jag är inte irriterad, som jag pratade just med den där stackars okända tjejen i morse på gymmet som jag attackerade. Att man lever så i nuet. Därför att jag kan inte påverka det som har hänt. Jag kan inte påverka det som kommer hända om 2 timmar. Det jag kan påverka det är vad vi gör här och nu. Och det är så jäkla härligt. Men det är ju den religiösa komponenten i det här på något sätt, känner jag. Tycker du? Ja, lite så, att du är frälst ju i det här. Shit, vad härligt. Ja. Känns som man måste ha symboler. Jag är frälst i min egen religion, det är därför jag är så open-minded här. Alltså perfekt. Ja, jag menar det. Ja, så att jag kanske stoppar in några pusselbitar från den andliga världen här, förutsatt att de kan bevisa nytta för mig. Absolut. Vad tycker du om det? Jättehärligt. Jag tänker mig också så, när jag startade den här podden, jag har ingen aning om riktigt vad den ska heta, så den heter Robert bara. Kanske byter namn någon gång, vi får se. Jag har ingen aning om vilken kategori, men det blir ju mycket entreprenörskap, AI, mindset, den typen av grejer. Jag satt den under kategorin life science, vilket jag tyckte lät coolt. Kanske inte den bredaste, men lite grann, det är ju personlig utveckling. Jag tycker att entreprenörskap i botten är personlig utveckling. Fast på anabola, alltså man kan testa, man kan laborera, man kan mäta, man kan optimera, man kan experimentera. Man är herre över sin egen kärra på något sätt. Va? Sen entreprenörskap kan ju ta många olika former, och du har jobbat med sälj och marknad länge. Det är ju din karriär vid sidan av. Ja. Finns det liksom vinningar att få med sig från den här världen in i entreprenörskap och sälj och marknad, känner du? 100%. Vad skulle vara topplistan där? Where do I begin? Ja, kör. Först och främst så pratar vi också väldigt mycket om personlig utveckling när vi pratar om det här med andlighet och medialitet. Därför att du får ju liksom vända ut och in på det själv. Och sen det som är väldigt intressant är att jag blir ju ibland lite hånad och folk tycker väl att man är lite konstig för att man lever på det här sättet. Men det är ingen som tycker det är konstigt om man går en ledarskapsutbildning, som jag till exempel har gjort, en 9 månaders personligt ledarskap. Därför att då är det ingen som säger sig vara andlig. Men när du lyssnar på underlaget, allt material från den utbildningen, och så går du en medial kurs, det är samma sak. Det pratas om du ska vara autentisk, du ska hitta ditt sanna jag som ledare och så vidare. Det är precis samma tugg om du skulle gå till exempel en kurs i andlighet, eller alla de här, Tony Robbins. Såna här jag lyssnar ju dem på varje morgon. Vad är det grabbarna säger? Det är oftast grabbar. Tony Robbins pratar om du ska meditera. Snubben som skrev den där Think and Grow Rich-boken. Napoleon Hill. Ja, exakt. Nappe sa ju också att man ska meditera. Alltså det här är gubbar sedan... Gamla Nappe. Eller hur? När levde de här gubbarna? Vem fan döper sin son till Napoleon dessutom? Ja, det är bara otroligt oklart. Sidospår. Och det är ingen som döper sitt barn till Adolf. Nej, Napoleon klingar väl lite snyggare, men det är också ett knepigt namn. Skulle jag få ett barn till, vilket jag inte kommer få förhoppningsvis, så skulle han få heta Judas. Men i alla fall. Jag tänker att om de här gubbarna som är så... har du lyssnat någon gång på de här gamla de är så stela. Pratar du om Tony Robbins specifikt, eller? Ja, han är väl lite showigare. Men om du tittar så här, om du lyssnar på ljudbok om Napoleon till exempel. Man hör ju nästan att uppläsaren har kostym på sig. Och det är nästan som att lyssna på en präst. Och med Poirot-mustasch. Ja, och det är så väldigt högtidligt. Men jag tänker mig att det finns ju genomgående strukturer i hur man så att säga skapar en following på ett sätt. Eller liksom kan påverka, alltså linjera, aligna folk i en viss tro eller till en viss story. Och de verktygen används ju liksom politiskt, det används i näringslivet, det används i marknadsföring, det används i sälj, det används i religion.
det är ju samma komponenter. Det används på sociala medier för att vi ska få engagement och klicka. Så att allting, liksom, vi är ganska banala i våra hjärnor egentligen, men så finns det en komplexitet där under, såklart. Ja, exakt. Men jag tänker om de här gubbarna redan då, fast de är så stela, tycker att det är jätteviktigt att meditera. Så varför är det så konstigt att jag gör det 2024? För det är nästan nyckeln till deras. Han som skrev den här boken Chicken Soup for the Soul, den här bokserien, han är ju också promotar mycket sådär att meditera och tänker jag, men varför gör vi inte det? Jag kan bli lika irriterad på mig själv att jag inte får in det här i min vardag. För det handlar om 5-10 minuter. Det behöver inte vara så att du sitter benen i kors på någon alptopp någonstans. Utan i bilen eller på kontor. Tror du att man behöver vara liksom 40 plus för att komma in i det här? Min dröm är att man är 15 när man kommer in i det. Det vore ju Kan drömmen. inte det vara lite för tidigt? Nej, det tror jag inte. Nej, det hoppas jag att det inte är för tidigt. För att du är 15-16 år när du ska bestämma vad du ska bli när du blir stor. När du ska sitta där med gymnasievalet. Liksom. Hur många är det inte som valde att bli byggnadsmålare istället för att veterinär? Bara för att polan skulle börja på det här gymnasiet. Och jag vill inte gå ensam där borta. Alltså kom igen. Återigen så här, börja lyssna inåt istället. Vad är det jag vill? Skit i vad polarna, på samma sätt som du och jag vågar skita i vad mamma tycker. Det var modigt, va? Ja, och all respekt till mamma och pappa. De vill ju väl. Ja, absolut. Och de har ju sitt syn, och de kanske har gått en väg, om jag tittar i mitt eget liv, som räddade dem från en annan verklighet som kanske inte hade varit optimal för dem. Men de verktygen kanske inte är optimal för mig. Nej, men jag tycker inte det är rimligt att ett gäng 15-16-åringar peppar varandra till att liksom bygga sin framtid, utan jag önskar att de hade modet att göra det själva. Vad skulle du vilja säga om, mot all förmodan, en 15-årig person lyssnar på det här, eller en förälder till en person i den åldern? Lite guldkorn. Nej, men jag tänker så här, om man lyssnar som 15-åring eller förälder till en 15-åring, alltså det här med att peppa till att våga lyssna på sin egen röst. För det är så lätt att man tror att mina tankar är mina tankar. Det är nästan att man säger så här, lita inte på dina tankar, utan hör vad du säger. Och tänk efter så här, hur responderar det? Jag tycker kroppen är ju en otroligt, det är ett fint verktyg om du vill veta, är det här rätt eller fel? För att när du får en fantastisk idé, du känner ju hur det bara liksom, det kan vara ett rus i kroppen och du kan inte liksom, jag vill komma igång nu på en gång. Och du blir otroligt inspirerad, det är verkligen en fysisk reaktion. Medan när det kommer en annan idé, då känner du så att det är ganska lamt. Och det är ett underbart verktyg, men vi måste ju lära oss att lyssna på kroppen också när den svarar sådär. 100%. Och jag har ju kommit till insikt att jag har ju mycket enklare att sortera mina tankar och hitta de här bra idéerna när jag är ute och rör på kroppen. Alltså när kroppen är aktiv. Medan man kanske är mer så att säga att man kan genomföra aktiviteterna när man inte är aktiv. Just det. Så att det gäller ju att kombinera upp det där. Det är sånt där som man har lärt sig post-covid också, när man får kanske lite större frihet, en del i alla fall, i sin vardag. Att liksom, om man sitter fast, hur fan ska jag lösa det problemet? Ta en liten promenad. Och det finns ju någonting där. Men kan du inte övertyga mig då, så vi kommer in på någonting? Nej, men jag kan övertyga dig alltså att andevärlden finns. Ja, för du tog ju med dig ett litet bord och du tog med dig de här korten. Ja, exakt. Jag vill inte impa på dig med korten, för det känns som att det är inget speciellt. Det är inget unikt. Nej, men bordet är unikt. Vågar du? Absolut. Vill du veta någonting om vad vi pysslar med? Eller? Skjut. Lyssnaren kanske vill förstå. Lyssnarna kanske vill förstå. Det jag kan berätta, det jag har med mig, det är ett bord som består av 3 ben. Såna här finns överallt. Och en platt skiva. Och en platt skiva, det är som gör att bordet kallas för ett bord. Liksom. Exakt, tror jag annars hade det varit trebenspelare. Liksom. Så det är ett bord och lämpar sig jättebra att ha blommor på också. Så att det är ingenting magiskt med det där bordet. Nej. Jag hittade på ett loppis någonstans. Storyn bakom det här bordet, jag tror att det sträcker sig till 1800-talet. Jag tror att det här är dåtidens bio. Alltså att man roar sig med det här då. Varför jag har med mig ett bord? Jag vet inte varför man just använder ett bord. För att jag brukar resonera, så länge det funkar, jag skiter i.
Jag är inte ett dugg intresserad av att, men kan du göra det här med en cykel? Nej, det är inte intressant. Nu är det ett bord som funkar och jag är nöjd med det. Bordet, det roligare är nästan om jag får visa. Men jag tänker just för lyssnarna som inte ser det här, så vill jag nu att ni förstår att vi ska sätta oss vid det här bordet. Jag kommer be Robert lägga sina händer på det här bordet. Och sen ska vi se vad som händer. Jag har stuvat om lite grann här i avsnittet, så att om man vill se när Maria kommunicerar med de döda och försöker få det här lilla bordet som står framför oss att lyfta, så kommer det mot slutet av programmet för de som vill hänga med och lyssna eller titta på det. Samtalet fortsätter nu. Om vi sitter här och jag ger dig en massa budskap från andra sidan som du faktiskt kan hålla med om att det stämmer, då vill inte jag att du tvivlar på det. Nej. Utan du ska faktiskt ta till det du får höra. Och bara känna tröst i att själen överlever döden. Om vi dubbelklickar där då, själen överlever döden. Kan du förklara lite grann? Hur funkar det? För det, alltså redan där tappar du ju mig. Vad händer när man dör då? Om vi börjar där då, vad händer? Lights out tror jag. Det blir helt svart. Ja. Okej. Så vad var meningen med allt det här då? Det är väl det som är den stora frågan, eller hur? Som alla religioner har försökt besvara genom årtionden och årtusenden och årmiljoner. Men vad är din sanning? Men det finns ju olika meningar med livet. Jag tror så här, det finns en biologisk, ganska enkel förklaring, överlevnad. Som ligger till grunden för all typ av de flesta besluten som de flesta djur, inklusive oss, utför. Och sen så har vi olika lager av komplexitet ovanpå det. Naturligtvis att man ska ta hand om sin avkomma, eller ta hand om sin avkomma, vad fan sa jag? Och se till så att de växer upp och blir fungerande individer och för samhället vidare utan att skapa konflikter och krig och så vidare. Liksom. Där finns det ju någonting. Sen har du ju det individuella, liksom, uppnå någon typ av syfte och som vi har pratat om tidigare i podden, liksom, hitta sin ledstjärna, sätta sina egna mål och försöka hitta sin egen drivkraft för att finna mening i livet. Och i och med att vi är väl det däggdjur som har kommit längst när det kommer till kognitiv förmåga och kritiskt tänkande och försöka verkligen vill hitta syften och mening med tillvaron på ett annat sätt än vad kanske djur gör, så försöker vi hitta på stories för oss själva som gör att vi kan känna oss tillfreds och inte förstå den här avgrunden av tomhet och mörker som egentligen ligger under den biologiska ytan. Rätta mig om jag har fel. Det finns ingen facit. Nej. Vi måste alla ha vår egen facit. Jag är inte den som säger att du har fel eller nej, så det är det inte. Men det är klart att det är supernice att tänka att okej, om jag dör så flyger jag iväg och kör vidare på något annat sätt. Men det har ju också visat sig att om vi tittar på liksom den här bilden av att man kommer till himlen och allt är perfekt och så vidare. Jag menar, folk är ju inte glada oavsett. Alltså hur perfekt kan det bli? Man är ju inte nöjd. Alltså om du vinner 10 miljarder på Lotto, du blir inte nöjdare för det. Varför skulle du vara nöjd i himlen? Och blir du nöjd i den här hypotetiska himlen, ja då är du ju nerpumpad av olika droger som gör att du inte kan fortsätta ha ett kritiskt tänkande och ifrågasätta någonting. Och då är du inte människa i himlen. Då är det någonting annat. Så att hela den där tankelopen för mig blir ganska... Liksom, jag säger inte att det inte finns en andlighet eller en spirituell värld eller så, fast på ett annat sätt. Nu är jag kanske motsägelsefullt, men där kommer jag ifrån. Och jag är nyfiken på dina reflektioner kring det här. Min reflektion kring det här är ju att, som jag tidigare nämnde, så har jag ju varit väldigt rädd för allt det här övernaturliga och också varit lite mer så att men när man dör så dör man och det är jäkligt sorgligt att det... Men jag är inte rädd för det. Jag är väldigt öppen för det. Och jag vill ju, och jag tror att många med mig också, vi vill väl inget hellre än att, så att säga, men fan, vad bra, den här storyn visar sig vara sann. Vad bra, då kan vi tro på det. Ja. Men liksom, är man en faktagranskare så vill man ju ändå ha någon typ av någonting att basera korthuset på som ändå är påtagligt liksom. Ja. Om vi tar till exempel, nu har ju du och jag suttit vid det här med andebordet som vissa kallar det för. Det finns massa olika ord för det. Men vi har suttit vid det här bordet, och om vi tittar min första upplevelse när jag satt vid det här bordet, det var ju att jag tänkte att den här kvinnan som satt där, att hon fuskade.
För jag tyckte det var jättekonstigt. Och det var ju min känsla här och nu. Absolut. Och du får behålla den. Därför att det tar ju inte någonting ifrån mig. Nej, och jag vill inte liksom på något sätt förneka liksom, att vi sitter här och har trevligt och så vidare. Eller att du skulle försöka lura mig. Jag tror inte det heller. Alltså det är inte det som är grejen. Men jag kan ändå inte tro att det rör sig via Love. Nej, exakt. Nej. Och det behöver inte. Nej, absolut. Och om vi är överens om att du har rätt i den här frågan, säger vi. Att det är jag som rör bordet. Och sen säger vi att när vi sätter oss så ställer du frågor som jag omöjligt kan veta svaret på. Och bordet svarar rätt. Är det jag då som är så medial? Bara att jag använder bordet som verktyg? Eller hur går det till då? Är du medial? Ja. När visste du att du var medial? Egentligen det börjar med att jag hamnade hos, då i jakten på min healing, att den här sorgen jag gick och bar på, försöka förstå varför. Då av slumpen, jag tror inte på slumpen, men det här med synkronicitet. Så precis då landade ett medium i mitt liv, och jag har ju liksom aldrig haft kontakt med medium just på grund av min rädsla för det övernaturliga. Och då hamnade jag hos det här mediumet som då ger mig otroligt fin information om mina nära och kära som hon inte kan ha googlat sig till. Bland annat om min morbror som har dött i Finland på 80-talet, så ger hon ju otroliga detaljer om hans död som inte ens jag vet är sanna. För då kan inte jag heller ha gett henne några signaler eller någonting. För jag visste inte om det här. För jag fick ju ringa en släkting och få det här bekräftat efteråt. Så det är väldigt intressant. Men likt förbannat... Men det är ingenting som kan vara i den här horoskopkategorin av kunskap då? Nej, inte om du vet detaljer om dödsögonblicket när min morbror dör i en olycka. Vad som händer på plats. För jag är 6 år gammal när det här händer. Och jag tror att det var ingen som berättade detaljer för en 6-åring. Såklart. Och så det finns ju massa saker jag inte vet. Och då när det här mediumet berättar saker, då är det klart, då ringer jag en släkting och frågar vad är det här? Det här är ju allt annat än vad jag har förstått och fått förklara för mig. Men trots att det är väldigt starkt bevisat att hon hade rätt, så tvivlade jag. Något fruktansvärt. Och jag tror att det här handlade om min rädsla. Att ha fått uppleva först det blir någon typ av lättnad. Så här, wow, han är fortfarande med mig. Livet fortsätter efter döden. Den känslan. Och sen så får du ändå den här känslan av tvivel. Att nej, hon hade nog bara tur. Att hon bara gissade. Och jag ville få tillbaka den där tron på att hon har rätt och hon har verkligen kontakt med min morbror. Så jag tog dit en av mina vänner som är då medial. Och så satte jag mig på den lokala pizzerian och väntade ivrigt på att hon ska komma ut och berätta, är det här bra eller dåligt? Och hon kom och sa att det där är 100% äkta. Och efter det så började min väninna gå en kurs och jag hakade på för att det utlovades fika och jag är väldigt matmotiverad som de flesta känner till. Så jag skulle egentligen bara följa med och vara lite chaufför, lite sällskapsdam. Men när jag ändå var där och började göra de här övningarna, då var jag skitduktig på något som kallas för psykometri. Det innebär att man tar tag i ett föremål eller någon sak och så kan jag berätta massa saker. Det är svårare om du ger mig någon loppis grej. För till exempel, du kan inte fråga mig om någonting där bordet. Jag har ingen aning var det kommer ifrån. Men om det skulle vara till exempel ett smycke eller någonting som du vet historien bakom. Då kunde jag hålla i det. Och så kunde jag bara berätta massa saker. Utan att veta varför jag kan berätta allt det här. Kan du göra något sånt här och nu med mig, med någon av mina grejer? Ja, absolut. För att få mig att komma till det här uppvaknandet. Jag tror inte att ditt uppvaknande kommer ske så där att jag bara säger någonting och du tycker så här, wow, hur kunde du veta det där? Upplever du att jag har en låsning gällande tillgänglighet och öppenhet till andevärlden som blockerar mig från att komma in i din värld? Nej, det tror jag. Jag tror inte du är blockerad, utan jag tror någonstans att du kanske inte har ett behov av att tro på det. Alltså att det finns inget syfte i ditt liv, så som du har valt att bygga upp ditt liv, så känner du så att det där gör varken till eller från, men det har ingen betydelse för mig. Om jag fortsätter att leva efter min död, det spelar ingen roll. Men jag tror att en dag när en människa som verkligen är, du vet, det är shit, som dör. Jag tror att då kan det hända att du ringer mitt telefonnummer och säger Maria, hjälp mig, nu gör det jävligt ont.
Hjälp mig att bara hitta tröst. Hjälp mig förstå varför händer det här mig. Och, Men då kommer vi ju in på terapispåret. Det känns lite grasping for straws där på något sätt. Liksom, om det finns en promilles chans att jag kan kommunicera med den här älskade vännen så tror jag på det oavsett. Bara för att jag vill tro på det. Ja, fast man blir inte korkad per automatik bara för att man är i sorg. Nej, det har jag inte sagt. Nej. Det var jag som sa. Ja, exakt. Det får stå för dig. Det står. Jo, men jag menar på att du suger inte in en massa osanningar bara för att du är desperat. För vi som jobbar med människor medialt, vi kallar dem för lite needy. Du märker om du har en stor tjänst där det sitter 40 personer och så säger du, jag har med mig en kvinna. Då är det så, det är till mig. Därför att du är så fruktansvärt needy. Jag behöver den här trösten. Det måste vara min mamma, det måste vara min mormor. Och så ser du besviken när jag säger att nej, det här är inte till dig. Det här är till kvinnan bakom dig. Och det blir så här, och så säger jag har en man med. Det är till mig. För att de är där för att men det där kan vi identifiera. De vill spela spelet. Ja, de vill verkligen säga, ge mig någonting som gör. Men nej, är det inte sant, då får du inte det. För det här är inte till dig. Och jag kan inte ge det för att du ber om det. Jag ger det till den som du ska till. Därför att det är orimligt. Då är jag en lögnare. Och det ställer inte jag upp på. Jag tycker också att man ska vara väldigt, väldigt försiktig med vad man säger till människor. Man kanske får in en massa information. Men det är inte alltid lämpligt att rapa ur sig allt du får till dig. För att man måste sila tugget ibland. Liksom. Och det är intressant att många människor tänker så att när en ung människa dör så att men hennes tid var kommen. Och det är också intressant. Det är lätt att säga så som en tröst. Men när jag har suttit med det här andliga, jag har ju frågat rakt ut människor från andra så här, vadå, var det din tur? Var du klar här på jorden? Svaret var nej. Och det är ingen tröst såklart. Men ibland måste jag också våga möta sanningen. Tror du på fate? Utveckla. Ödet alltså. Att saker är... Att det finns en mening med allt som händer. Och att det händer av en anledning. Och att det finns en grand plan. Ja, till en viss del. Och det är där jag tänker då att vi som tränar på att leva i nuet. Jag tror att vi har större möjlighet kanske att följa den här planen. Än de som inte lyssnar utan bara hänger på massa saker. Jag började det här gymnasiet för min kompis sa att det var skitbra där. Fast jag vill egentligen. Men jag tror att vi kan ju mötas i liksom, att leva mer och här och nu i nuet. Och det är ju liksom kåren till så här, KBT och mindfulness och såna där saker som inte är lika hokus pokus ju som andlighet och spöken och sånt. Så att jag menar, det är liksom, det finns ju vissa gemensamma nämnare i att mogna som människa och få förståelse och vara öppen för diverse liksom. Exakt. Nej, men jag tror att skillnaden, om du skulle se mig till exempel i trafiken för 15 år sedan, då kunde jag ju liksom morra och skjuta en säkring för att jag missade en avfart. Idag är jag helt cool och tänker, det fanns säkert en anledning till att jag gjorde det här. Och sen så tar jag nästa avfart och men titta, där går ju den där tjejen som ska vara till samma ställe som jag. Hon kanske vill ha skjuts. Och så kan jag bara hoppa in. Och det är inte... Och jag men som förälder också, hur gammal är Nikita? Min dotter är 27 och min son är 28. Ja, de har varit med nu. Jag har ju mindre barn, 13, 11 och 7. Exakt. Jag tänker mig att den här perioden också som människa när man tar hand om små människor får dem att gå från en liten bebis som man kan i princip fortsätta med sitt liv, man lägger dem åt sidan till nu är de liksom fullvärdiga medborgare i gruppen på något sätt liksom. Alltså man har utvecklat det. Och alla konflikter och alltså man måste lära sig navigera som människa på ett sätt i väldigt stressfyllda situationer idag som världen ser ut som förälder också. Och jag tror att det innebär ju en viss mognadsprocess också som kanske man går igenom, vilket gör att man kan hantera att man missar avfarten på ett annat sätt för att du har lärt dig att kunna... Absolut, ja. Okej, världen går inte under, vi löser det liksom. Ja men absolut, ja. Det... Så föräldraskapet är ju en liksom, mental träning i sig. Det är mental träning i sig, absolut. Och det är ju väldigt så här personlig utveckling att... inse att de här minimänniskorna har jag inte gjort för att de ska bli en kopia utav mig. Men också att jag tror att det här med medialiteten och andligheten har gjort att man blir mer objektiv. Alltså att du kan bara titta, it is what it is. Nu har jag ju fått barnbarn till och med, så att jag är mormor. Ja, det är
fantastiskt. Nej, men det är en otrolig känsla. Och där har jag lärt mig, när jag tittar på den här lilla gossen som nu är 17 månader ish. Det jag lärde mig väldigt snabbt efter att han föddes, det var ju det här som jag kallar för hänsynslös kärlek. Alla andra pratar om att det är villkorslöst. Medan jag känner att nej, det handlar inte så. Utan för mig är det helt hänsynslöst. Och då menar jag på att jag tar inte hänsyn till, jag kan bara älska. Till exempel om hans föräldrar skulle säga, Maria, du får aldrig mer träffa den här ungen. Jag fortsätter att älska honom. Det spelar ingen roll. Eller om ungen säger, mormor, alltså du är lite för tokig för mig. Jag vill inte ha någonting med det att göra. Det är fine. Jag kommer ändå helt hänsynslöst älska honom. Okay, ja. Jag skiter i. Det är ingenting som kan stå i vägen för det. Och det här handlar också om att, jag vet inte, mer så att man vågar vara mer sårbar. För att, kom igen, vad spelar det för roll? Det är bara känslor. Jag klarar mig. Också det här med mediumskap och alla som håller på med någon typ av så här spirituellt och sånt där. Det är ungefär som att det alltid ska vara gratis. Nej, men vadå? Du har ju det här i dig. Jo, jag fattar ju det, men jag måste ju kunna ta betalt för det. Det är fortfarande en gåva, det är en kunskap. Jag har lagt ner tusentals kronor på att gå de här kurserna. Och då är det någonstans att, men du har ju korten med dig. Du kan väl bara göra det där. Du har ju bordet. Du har ju det så här, det är väl bara att koppla upp. Det kostar ju ingenting. Det är som att vara IT-kunnig. Ja, lite så att, ja exakt. Du har inga omkostnader. Det här har du liksom, men varför ska jag ge bort det här gratis? Sen är man ju väldigt, generellt tycker jag att folk som jobbar inom den här branschen är dåliga på att ta betalt. Att det är mycket så här, inte ska väl jag ha att mitt kall är att hila hela världen. Fast det är ingenting som ser till att du får mat på bordet. Moder Teresa. Exakt, lite Moder Teresa. Man måste ju ha väldigt mycket affärsmannaskap i det här också. Alla har vi omkostnader. Det spelar ingen roll om jag har en stor seans någonstans. Det är lokalhyra och lite för sveda och verk, höll jag på att säga. Det är kan min du tid. berätta om den här världen? Alltså hur många i Sverige är mediala liksom? Jag har inga siffror vad det gäller hur många som är. Det finns ju väldigt, väldigt många medium. Och jag menar, det finns inga intagningsprov vem som får gå en medieutbildning. Och sen kan man ju diplomera sig. Men det där kan jag väl säga att jag hoppade på det där tåget med att jag skulle få ett diplom på att jag är medium. Jag har valt att inte ta det där diplomet. För att jag känner så här, jag har inget behov av att bevisa för en annan med hjälp av en papperslapp vad jag kan och inte kan. Utan det här får ju bygga på tillit. Det går ju emot lite det här med blind tro på något sätt. Ja, det är så här, om du får bra feeling för mig och tänker så att med henne vill jag gå till. Det är samma om man skulle besöka till exempel mässan som är i Solna 2 gånger per år. Det är krylla av medium. Alla sitter ju där. Här lägger vi kort för 200 spänn för en kvart och hit och dit. Och så tänker du att men nu ska jag satsa lite pengar på det här. Du går inte till vem som helst. Du kanske går ett par varv och så får du lite känsla att den här mannen i hörnet, det här känns bra. Honom vill jag gå till. Och så är det också. Och det här med konkurrensen. Det finns ingen konkurrens, tycker jag. För att jag ska ha de klienterna som tror på mig och vill jobba med mig. De ska komma till mig. För jag sitter inte och spår till exempel. Jag sitter inte så här, nu ser jag en ljus framtid. Nej, det är inte så jag jobbar. Men det finns sådana som gör det? Ja. De är skitduktiga. Jag går ju själv till en spågum. Jag tycker det är vansinnigt roligt. Och sen då är det lite tarot, väl, eller? Ja, hon kör ju helt vanliga kort, du vet. Jag är gammal croupier, så. Hon har inte sexlekar, men jag har... Jag sitter där och så säger hon så här skitroliga saker. Och så antecknar jag också för jag glömmer ju bort ganska lätt. Och det är väldigt, väldigt roligt sen att titta. Och när det händer de här sakerna. Och som skeptiker skulle man kunna säga att men du styr ju in det till att det här sker. Men samtidigt så har jag också vänt på den där frågan. Om jag går till en spågumma och den där spågumman säger till mig, du kommer få ett barn till. Fatta vilken reaktion det skulle bli hos mig. Jag skulle bli helt paralyserad av rädsla. För jag vill ju inte ha barn. Vad skulle det göra då? Jo, det skulle göra att jag säkerställer att det inte finns någon risk överhuvudtaget att jag kan bli med barn. Så att det är ju också en spegling. Ja, exakt. Men det är en spegling. Det är som time travel. Ja, men det blir ju någonstans att om någon säger så här, Maria, om du inte gör någonting
utan du bara låter allting flyta på, då kommer du få det här barnet. Men här har ju någon berättat vad kommer ske om inte du skärper till det helt enkelt. Och det gör ju mig mer uppmärksam på hur ska jag agera nu för att inte det här ska bli verklighet. Och jag vet det är så många som är rädda för att gå till en spågumma. Och jag fattar inte rädslan. Det är samma obegripliga för mig med människor som säger jag svarar inte på ett telefonnummer om inte jag vet vem det är. Tänker jag, men fan, kom igen. Vad kan hända? Varför vågar du inte svara i telefon? För att det är något okänt nummer som ringer. Men apropå okända nummer då, kan vi inte försöka konkretisera liksom läxor och lärdomar från den andliga världen som vi övriga skeptiker kan använda för att fortsätta på våra egna resor och kanske komma i kontakt längre fram då, om det står i korten så att säga. Om det står i korten. Jag kan väl säga att jag möter ganska ofta människor som gör massa saker karriärmässigt, privat, och så märker man att allt de gör går åt helvete rent ut sagt. Har du träffat sådana också, Robert? Ja. Och jag tror att det är för att de gör fel saker. Alltså att de stångar sig i blod. Det är så här, nu ska jag hoppa på det här säljjobbet igen. Fan, fick kicken. Och det är alltid fel på chefen, kollegorna och prylarna går inte att sälja. Det är bara skit. Det gillar att skylla ifrån sig. Ja, istället för att tänka så här, men gör du verkligen rätt sak? Är det här med sälj någonting för dig? Och återigen det här med tankar och värderingar. För jag tycker det är nästan att man lever i någon typ av hypnos ibland. Att man har blivit itutad massa saker som inte är sanna. Och anledningen och hjälp. Samhällets indoktrinering. Allting som man får tuta i sig som mamma. Jag menar, och sen, precis som du sa tidigare också. Våra föräldrar tutar i oss massa saker. Men det är inte för att de vill oss illa. Tvärtom. Det byggs ju på deras erfarenheter. Men du ska ju komma ihåg att du har inte samma bagage med det. Du har inte samma förutsättningar. Och det är därför jag tycker man ska bara neutralisera sig och låta barn vara det de är. Men det är så svårt också, för det är klart man har massa värderingar och det är god uppfostran. Men våga ifrågasätta allt du tänker och tror på idag. Och tänka så här, är det här sant? Är det här verkligen sant? Det här jag tycker. Och det kan vara små saker, stora saker. Till exempel pengar är det jättekänsligt. Vissa människor är så här, pengar är verkligen roten, det är alltid onda. Men är det sant? Eller de här människorna som är helt uppgivna för att de drömmer om någonting. Till exempel att de vill ha en jättefin ny bil. De kan bara se det här att det kommer via pengar. De kan inte se att den där bilen kan komma till dig på ett annat sätt som inte du kan förstå. Och det där älskar jag. Jag brukar kalla det för att jag beställer grejer från kosmos, universum. Jag har beställt karar. Funkar det? Ja, leveransdagen efter. Men det är väl lite det här mindset, apropå Anthony Robbins, sån här, liksom, måla upp en bild, för då attraherar du liksom det. Så att det finns ju någonting där, du är mer öppen för det. Det är som om du liksom går och kollar, om du ska köpa en bil så går du till en Volvo-handlare och sen så ser du bara Volvo-bilar ute på stan. Liksom. Ja, exakt. Och då är man ju glad också att det funkar, därför att du ska ju bara ha fokus på det. För att det är någonting du verkligen vill ha. Så det är helt rätt att allt annat blir lite avskärmat. Sen är det lite så här som jag tycker det är häftigt att till exempel då, om nu vill jag kliva in i en relation, jag beställer en ny kille. Det är att jag kanske innan har tänkt så att men han ska vara så här många centimeter lång och han ska ha den här liksom, hårfärgen och så vidare. Medan om du bara släpper det och har lite tillit och tänker jag beställer den mannen som passar mig bäst just nu. Och den biten var ju det enkla. Det var ju beställningen. Det är här utmaningen kommer. Det är leveransen. Och det här är ju samma sak även jobbet som säljare. Man tror att vissa saker ska komma på ett speciellt sätt. Men det är därför du måste vara öppen, för att du får det du vill ha fast på ett helt så jättekonstigt sätt. Att du möter och du träffar den personen känner någon och sen får du det här erbjudandet. Men det handlar ju också om att våga vara öppen för den typen av erfarenheter och möjligheter och dörrar som öppnas ju. Ja, men det är det som är så härligt, för att du har ju alltid möjligheten. Säger du nej, ingenting kommer hända. Det är det som är så underbart. Och vågar du säga ja, då är ju allting möjligt. Så att tryggaste, är man lite så här trygghet-junkie, säg bara nej till allt. Nej, vi har provat det. Nej, för fan. Vi såg en film med barnen som heter Ja-dagen. Så att, det känns ju som att många liksom Hollywood-produktioner, alltså det går ju emot lite grann
eller man målar ju upp precis den här bilden, man är fast i de här gamla mönsterna Just och det. sen så säger man ja till någonting och sen så öppnas en ny dörr. Alltså det är ju mycket, i glada, positiva komedifilmer så är det ofta narrativet liksom, på ett sätt. Så att, jag menar, det är väl en allmänmänsklig positiv egenskap att vara öppen generellt sett. Ja, fast det har ju säkert lika många vänner som ser bara det negativa allting. Ja. Ni tittar på men samma det är väl sak, så ja. som, alltså, jag tror vi är liksom wired på det sättet att det man har gjort är det man gör ju. Just det. Och slå sig ut och bryta sig ut ifrån det är ju det som är det svåra. Det är det svåra. Och jag tänker också, så jag som jobbar som säljare. Hur skulle livet se ut om jag varje morgon vaknar med tanken det kommer nog inte gå idag heller. Jag kommer nog inte sälja då säljer man någonting. Nej, man säljer ingenting. Nej. Och nej, det finns ingen mening med att jag går upp och varför ska jag träffa den där kunden? De vill ändå inte träffa mig. Alltså bara ha det här mindsetet, vilket jag har förstått det är ju faktiskt många människors mindset. Det kan man ju tycka är obegripligt, men så är det. Men apropå ditt säljjobb, hur har din liksom andlighet påverkat försäljningen? Jag skulle säga att Och är du öppen med det i dina kontakter med kunder? Liksom? Alla vet om det. Ja, nej, det här skulle aldrig, det är som att försöka liksom dölja med sina tatueringar. Det är liksom, det är en del utav mig. Det som jag tycker att det hjälper, det är att man blir bättre på att lyssna. Och du hör det som inte sägs. Och det här, återigen det här med för de här diskussionerna har jag med flera människor som är skeptiker som inte förstår kopplingen. Det här med synkronicitet. Jag kan komma på ett kundbesök och jag träffar ju bara för det mesta då nya kunder. Så att jag har ingen bakgrundsinfo, vem är personen jag ska möta, jag vet ingenting. Och vi kan prata om man pratar ju så här generella saker. Och ibland kan jag kasta ur mig någonting som är lite sådär unikt, alltså något speciellt ämne. Ja, men du kan ju vara provokativ. Kanske. Ja, det är klärna. Och ibland kan jag kasta in någonting roligt och det är så otroligt härligt att se när så här ögonen blir jättestora. Så bara, oj, jaha. Till exempel så här, oj, hur visste du det? Eller, oj, känner du också den personen? Och det är verkligen så här random grejer som jag kastar ur mig. Och hur jag får den informationen, det är inte för mig viktigt. Jag gillar bara den här känslan, för att då får ju kunden och jag den här känslan att nej, vi fattar varandra. Och det är väl det man vill uppnå som säljare. Att du bygger upp den här tilliten och förtroendet. Ja, allting handlar om att skapa connections. Exakt. Så det, och business handlar om trust. Det är exakt. Det är väldigt, väldigt sällan människorna liksom går igång på det man representerar till 100%. Det är inte kanske det som är intressant där. Utan det är det här mötet. För jag brukar alltid tänka att alla konkurrenter, de kan kopiera tjänster och prislistor, allt. Men de kan inte kopiera vår relation. Nej, autenticitet. Exakt, och jag känner verkligen att jag är samma person som går på ett kundbesök och representerar det företaget jag jobbar för. Eller om jag kommer dit som ett medium. Det är exakt samma tjej du möter. Eller om du ser mig på krogen eller på dansgolvet på Finlandsbåten. Det är samma tjej. Jag vill verkligen vara 100% äkta. Det är därför jag till exempel, jag behöver inte klippa podden, för jag tänker så här, kändes det bra när jag satt där? Skiter i, då får det bara släpp. Mitt ego är ett sånt där ord som jag tycker är ganska intressant. Vad är egot? Och jag tror på jobbet till exempel, det är så mycket ego som sätter käppar i hjulet för folk och framgångar. Mycket det så här, vad ska folk tro? Och tänk om det inte går bra, hur ska folk titta på mig? När jag tänker så här, det är ingen som bryr sig. Nej. Hur många gånger har inte jag gått ut i någon outfit och tänkt så här, men gud, de här dojorna, alltså det matchar inte. Och då tänker jag, vem skulle titta på? Men jag tror ju liksom att hela världen kretsar runt mig och har någon typ av hybris. Men mötet med människor, det handlar ibland på gatan kanske på 5 sekunder, 15 sekunder om det är raksträcka. De skiter i också. De kanske tänker, oj, de där dojorna matchar inte hennes outfit. Men sen då? Nej, och jag menar, det är väl just det här med dömandet. Det är så här, alltså vad fan, skitsamma. Exakt, och dömandet också. Och när det kommer här till liksom när du kör din podd, de som har tröttnat på det här, de har ju stängt av. Ja, så exakt. att de tycker att de som sitter kvar tycker förhoppningsvis inte vi är idioter. Nej, och det spelar ingen roll heller. Det är därför jag inte kollar på lyssnarsiffrorna. Jag har ingen aning om hur lyssnarsiffrorna är för podden. För att det handlar inte om det. Det handlar om att det budskapet vi sitter och pratar om, det kommer att landa hos rätt person. Om det är 1 eller 10 000,
Det spelar ingen roll för mig. För att för mig var det viktigt. För mig var det viktigt att ha den här diskussionen eller det här samtalet. För det gav mig någonting. För att jag kan inte sitta och leva ett liv och göra saker för någon annan. För då blir det ju lätt att om vi tar till exempel att jag tar in ett skitduktigt medium, till exempel Kristoffer Norén, superduktig. Och så säger jag, oj, jäklar, nu rasslar det till. Och så ska jag bara ha Kristoffer liksom var tredje avsnitt bara för att hålla podden jättepoppis. Det funkar inte, det ger mig inte ett skit. Utan för mig är det så här, för mig räcker det att en enda lyssnare skriver till oss i Facebookgruppen och säger att wow, det där kändes, eller det här fick mig att våga testa mina vingar. Där har vi det. Där fick jag betalt för det avsnittet. Och den här stackaren som sitter kvar och lyssnar på vårt samtal, här, vad vill vi ge, eller vad kan vi ge för värden utöver det vi har diskuterat redan? Jag tycker så här att ta tillfället i akt när du ändå sitter och lyssnar på det här avsnittet. Tänk så här, gå igenom hela ditt liv. Rannsaka dig själv lite så här. Det måste ju finnas skav någonstans. Eftersom man fortsätter att lyssna på det här. Då måste det vara något som är fel. Nej, men tänk efter nu så här. Radda upp allting så här. Är allt okej med familjen, jobbet, pengar, boende, allting. Och var så där brutalt jäkla ärlig mot dig själv. Och ha lite egen konferens. Är jag där jag vill vara? Typ så. Ja, eller tänk så här till exempel. Nulägesanalys. Ja, eller titta ännu hellre så här, hur vill jag ha det? Jag har ju till exempel värdeord som gäller för mig, som är väldigt enkelt. Det är, mitt liv ska vara fritt, flexibelt och roligt. Och om du tänker dig själv som så här, vad har du för värdeord för liksom ditt liv? För då är det mycket lättare för dig att ta ett beslut. Får du ett jobberbjudande, då tänker du så här, är det här fritt, flexibelt och roligt? Nej, det är det inte. Då vet du, jag kommer inte trivas. För att du är ju den du är. Och jag tycker någonstans, ta tillfälle och rannsaka dig själv. Och sen just det här med att jag har mött så många människor som säger att jag är för gammal för att göra den här förändringen. Det är inte sant. Eller att ekonomin, alltså, men hur ska jag få in pengar? Det löser sig. Allting bara löser sig. Och det är nog den styrka jag har med mig från alla mina utbildningar inom medialitet. Det är att jag känner den här tilliten. Att jag på något sätt är omhändertagen. Att jag vågar lyssna på det som är viktigt för mig. Det som jag vill göra med det här livet. Som faktiskt är en gåva. Du behövde vara religiös för det. För jag tänker så här, kom igen, vad var oddsen att just den här spermien och så fick vi armar och ben och ja. Så här, sumpa inte det där. Alltså kom igen, gör det bästa utav det. För tiden, det går så jäkla snabbt. Och sen ta bort det här, så här, vad ska alla andra tänka och tycka. Har du en affärsidé som du tycker så här, att men det här flyger för mig, kör. Går det åt helvete, vad spelar det för roll? Gör något annat. Jag kan inte se risker. Jag tror att det är det här också att jag kan inte, helt handen på hjärtat, jag kan inte känna oro. Jag kan ibland sitta och testa mig själv. Och då börjar jag så här, tänk om jag tappar all min inkomst. Till exempel att men det känns ju som en ganska unik egenskap att inte känna oro. För oro och ångest och sånt, det är ju sånt som de allra flesta känner på olika sätt. Vilket jag tycker är väldigt tråkigt att höra. För jag kan är det en konsekvens av uppvaknandet som du genomgick? Alltså kände du oro innan och nu känner du inte oro? Eller är det ett personligt drag sedan birth? Jag tror att det är också en sån här inprogrammerad sak. Att man lärde sig att är man en ensamstående mamma, 21 år gammal med 2 barn som är under 2 år, då kommer det gå åt helvete. Det var ju budskapet. Så det var ju knappt jag vågade liksom lämna relationen med tanke på så här, hur kommer jag klara mig? Och sen när jag vågade kliva ut, då vart jag ju lite starkare i min tro att jag följde mitt hjärta, lämnade relationen, var ensam med mina barn. Och så kommer det här med, jag jobbar på 100% provision. Ensam med hyra. Det är ju gutsy. Ja, det var galet. Och jag kommer ihåg att jag en gång fick jäkligt hög lön. Håll i er nu. Jag fick in 17 000 spänn. Wow. Ja, enormt. Jag visste inte vad ska jag göra med alla de här pengarna. Ja, det var så helt galet. 17 papp. Ja, minus skatt då förstås. Men det var så här lyckorus. Och jag kände så här, vi grejer det här ungar. Och sen någonstans när man tänker så här, jag grejade det. Och sen har det hänt massa bra saker i mitt liv. Och jag känner verkligen att jag är värd allt det här. Det här handlar ju också om att hur ska du kunna ta emot framgång, rikedomar, om du inte helt 100% ärligt känner att du är värd det här.
För jag brukar också tänka så att om jag bara har kapaciteten att ta emot det lilla och så ska jag få det stora. Det är som de här lottomiljonärerna. De är ju panka efter några år för att de har inte kapaciteten att ta emot det här. Nej, de har ju inte byggt upp en förmåga och en struktur i sitt liv där man har det liksom ansvaret att ta hand om den gåvan. Ja, exakt. Så att jag säger nog att mitt liv som säljare är så mycket roligare sen jag började verkligen det här med personlig utveckling. Vilket andlighet och medialitet handlar om. Verkligen i grund och botten. Det är det handlar om. Att vi suger det mesta ut ur livet. Vi nöjer oss inte bara det vi kan se visuellt och det som vi kan liksom ta på. Utan vi är beredda att verkligen utforska allting. Det som är osynligt. Och jag har ju en stark tro att de är med. Och jag tror inte andevärlden kan på något sätt göra någonting för mig. Sitter jag i skiten så sitter jag i skiten. Då är det inte så här, moster kom och hjälp mig. Utan hon kommer bara sitta där och titta på det här. För att det är fortfarande jag som skapar allting. Beklaga sig. Ja, exakt. Hon bara så här, snyggt jobbat igen. Men hon är inte den som kan parera åt mig. Jobbet är fortfarande mitt. Du kan aldrig någonsin lägga ansvaret i knät och säga att fast det här är andevärlden eller någon annan. Du har 100% ansvar för alla dina handlingar. Det ska alla ha med sig. Så att inga sådana där bortförklaringar. Jag tar hjälp av andevärlden varje morgon. Så har jag en rutin. Jag åker hemifrån. Jag säger god morgon till Ove på ett speciellt ställe på olycksplatsen. Grannen. Ja, bordsgrannen. Bordsgrannen säger hejsan. Sen kommer jag till Skogskyrkogården. Där har vi begravt min moster. Ja, jag tänkte det skulle vara djurkyrkogården, att det skulle vara djurkommunikation. Nej, jag gillar inte djur. Nej, okay. Nej, jag är inte. Vadå, du är ingen djur? Nej, faktiskt inte. Jag tycker inte. Om vi tittar på djurs. Nu skulle du fortsätta på din morgonrutin här. Men har djur liksom också andlighet? Det verkar ju så. Folk som håller på med hästar och sånt där. Ja, min dotter till exempel. Ja, de är helt så här saliga och har någon connection med den här hästen. Och den har inte jag fått uppleva. Jag har bara blivit avkastad från den här hästen. Och sen så här katter och hundar. Så här. Men det är också lustigt att det finns de här hundarna som kan känna av när du ska få ett epileptiskt anfall. Så hur fan fattar de när jag inte ens kan se att du är på Men det tar mig in på så här, auror och grejer. Ja, är det någonting du... Inte kan se, nej. Jag har tränat, jag har testat. Och det är det här jag säger också. Att jag träffade en person, som en jättetrevlig kille, som påstår sig se olika färger runt omkring olika människor. Och jag tror att de gör det på riktigt. Därför att jag har ju också en släkting som berättade för mig när jag hoppade in på det, liksom när jag klev ut ur den här garderoben. Och då sa han att han har alltid sett det, men han har inte berättat det för någon. För det är många saker tror jag. Jag tror att många inom psykiatrin har halkat lite, alltså att de har hamnat där. För att de har ju sådana här uppenbar, så folk tror att de är helt crazy. Medan de kanske har haft någon typ av uppvaknande. Så att jag tror att gränsen är lite hårfin. Då menar du inte terapeuterna utan... Nej, utan jag tänker de som är... Ja, exakt. Och det är klart, alla vi människor, ibland är det lite tveksamt vilken sida av staketet vi ska stå på. Så är det ju. För fan, har du aldrig blivit så här tokig på ungarna någon gång? De var bara... Nej, aldrig faktiskt. Nej, du har ju så fina A-barn. Men ja, verkligen. Nej, men de sköter sig till punkt och pricka och gör exakt allting som man säger. Fint. Då kanske du kan göra ett avsnitt om barnuppfostran då. Ja. Det fanns ett högt nyans av sarkasm i detta. Aha, behövde vi... Man behövde förtydliga det kanske för säkerhets skull. Ja, nej, så att det är väl klart det finns säkert massa människor där som sitter inne som inte borde sitta där. Men det här med aura, jag kan inte se det. För när man går de här kurserna, mediala kurserna, då får du möjligheten att prova på massa olika saker. Kristaller? Finns. Okay, ja, men det där är också lite gulligt. För att jag har ju vänner som tror mycket på stenar och deras kraft. Och jag har fått en liten påse med hopplock med olika stenar. Som jag har i min handväska. Och jag tror inte att om jag plockar ur det så tror jag inte att det kommer hända hemska saker. Ja, exakt, hela mitt liv. Då var det var det hängde på. Det var de där stenarna. Jag tror inte det. Utan då kan jag väl istället välja att se det att det finns en person där ute som tänker så mycket på mig och tycker att jag är så värdefull. Så hon har tagit sig den här tiden att plocka ihop de här stenarna och lägga dem i en påse och komma med dem till mig. Så att det här är för mig en kärlekshandling. Ja.
och det är fint. Ren jävla omtanke. Och det är väl bra. Har du en skitdålig dag, ta upp den här påsen. Bara bli påminn om att det finns i alla fall en person som tycker att du är riktigt härlig. Eller behöver stenar. Symbolism. Symbolismen, exakt. Och det här det är som alla religioner, ikonografi. Skapa tydliga varumärken, tydliga liksom ambassadörer och symboler och liksom hela bygga upp. Apropå politik och religion och strukturer. Exakt. Och det här med sekter är också intressant. Absolut, vad har vi på sekter? På sekter, alltså vi har ju träffat folk som till exempel har tillhört Jehova som har vågat lämna. De har vi haft med i podden. Och jag har aldrig förstått egentligen hur jäkla stark den där sekten är, för att bara ta ett exempel. Jag kan inte så mycket om sekter, men efter att ha lyssnat på berättelsen så har vi insett att jag skulle bli riktigt, riktigt duktig sektledare. Alltså att jag har det där i mig. Intressant. 100% ärligt kan jag säga att jag skulle bli skitduktig på det här. Jag gillar att bestämma. Så att jag är inte en bättre människa på något sätt för att jag håller på med andlighet och medialitet. Det hjälper inte att man säger namaste ibland liksom. Eller går och ber om att få syndernas förlåtelse. Utan jag är som jag är. Och jag tycker om att bestämma. Jag kan skriva jättemycket regler och policies. Men jag tänker inte följa dem själv. Men då har vi ju två saker. Dels i de här historierna som kom fram där kring Jehovas. Vad har du där? Men sen också så att säga, kan man använda i så fall den här typen av kunskap för mörkret? Den största klumpen i magen gav mig nog den här insikten när jag förstår att när du vågar ta beslut att lämna Jehovas, då har du också tagit ditt beslut att lämna allt. Och när jag säger allt, då ryker ungarna också. Och jag som ändå är mamma till 2 och ett barnbarn, tänkte jag bara stänga dörren och säga tack och adjö forever. Liksom. Hur gör man det ens? Oklart. Du bryter alla band med alla du älskar. Ja. Och det finns säkert så här, varianter så att det kanske kan gå annorlunda till. Men jag har förstått att det är så det går till. Och det är många som såklart kanske väljer att ta livet av sig till exempel för att det blev för tufft. För du kommer från en verklighet och så ska du in i någonting och så är du helt ensam. Inget nätverk. Fruktansvärt. Och hur hjälper man en sån person? Hur hjälper man? Exakt. Först är det bara fantastiskt att de har tagit sig ur det här. Och om det här med andlighet och medialitet skulle kunna hjälpa, det är väl någonstans att då har man i alla fall tagit det här steget och lyssnat på sitt inre. För då har ju du vågat gå emot allting som alla andra tutar i det är sanningen. Så att det är väl ett fantastiskt uppvaknande. Men jag tror också att det är fruktansvärt tufft att börja tänka själv. Helt plötsligt måste du ta ett beslut vad du tycker om saker och ting. Och det här är liksom, jag tror alla människor är med om det här är små eller stora förpackningar. Jag märkte det efter min skilsmässa. Att du går igenom lite samma sak. Därför att öppna bara kylen. Då tänker du så här att oj, varför har inte jag någon kaviar hemma? Jo, för Niklas åt inte kaviar. Då köpte vi aldrig hem det. För det var ju... Han tyckte inte. Eller varför kör inte jag den här bilmodellen? Nej, därför att Niklas tyckte inte om det. Man luckrar upp beteendemönster liksom. Ja. Bryter sig ifrån. Ja, men det här kan ju vara så att jag kanske har tutat i mig själv att vi äter inte kaviar. Just det. Och sen så måste du sätta dig ner och hitta tillbaka till ditt sanna jag. Så fast jag äter kaviar. Och jag kan tänka mig att köra en Volvo. Och då är det ändå en människa som älskar dig. Alltså att ni har ju valt varandra. Du har inte ens blivit född in i någonting. Nej. Det har inte något tvångsgifte. Utan det valde en människa så. Men ändå så blir man liksom... Det blir man lite anpassar geggigt. sig liksom undermedvetet på ett sätt såklart. Ja, det blir lite geggamoja. Så att när skilsmässan är ett faktum så tror jag att många måste hitta tillbaka så här. Vilka rutiner vill jag ha? Vill jag bo så här? Och allt. Och jag tror också, lämnar du en sån stor grej som sekt där det... Du behövde aldrig, det finns liksom en bok att läsa vad jag tycker. Jag menar det. Så att man har blivit lite hjärntvättad. Men när det kommer till just den här andligheten, spiritualismen, är det, för mig så finns det ju en anknytning till religion och sekt på något sätt. Liksom. Eller känner du att det är ett botemedel eller ett alternativ? Jag ser inte riktigt den kopplingen. Därför att jag ser ju som, oavsett vilken väg du har valt så tror jag att vi kan gräva fram en hel del andlighet hos dig. Och medialitet också om du vill. För det här är ju inte, vi är inte ett gäng utvalda människor som har fått den här gåvan. Vi är ett gäng människor som har valt att ta reda på mer och verkligen utveckla. Så att
det här hade kunnat vara vilket yrke som helst. Du kan vara så här lite småduktig på någonting. Eller så bestämmer du för att jag ska bli bäst på det här. Eller åtminstone ännu bättre än average. Så att det är ingen skillnad om jag är medium eller om jag är... Säljare. Eller... Finns det fler yrken, tänker jag? Nej, säljare eller medium. Man kan vara hårfrisör. Ja, det kan man vara. Exakt. Och antingen är det så att jag kan också klippa hår. Du och jag kan ju ta varsin sax och så kan vi leka frisör. Sen om det blir bra, ja. Men jag tror apropå det som vi var inne på tidigare kring liksom mindset och liksom hitta sig själv och autenticitet och så vidare. Liksom. Det är så här, apropå den personen som vinner 10 miljoner på Lotto och bara säger upp sig. Alltså det är så här, då var du ju inte nöjd med situationen innan. Nej. Det är så att säga, om du har en riktning och har en vision och har ett mål och gör det du vill, då kan ju de här 10 miljonerna användas för att då gasar du på. Då accelererar du den planen du redan har. Till exempel, alltså som att ta in riskkapital till en välformulerad startup om man så vill. Liksom. Istället för bara en 18-åring, nu ska jag skapa en startup och ta in massa kapital. Jag vet inte vart jag var på väg. Men fortsätt på det kommer bli bra. Men jag tror att det är intressant. Bra, snyggt fångad. Tack. Ja, nej men absolut att det här med pengar är ju en sån där grej som bromsar människor oavsett om det är medial eller inte. Alltså att du vågar inte följa dina drömmar för du tänker, men hur ska jag få in klirr i kassan och ungarna ska ha mat och kläder och sånt där. Men samtidigt så brukar jag tänka så här att det här med synkronicitet, det brukar ju visa sig när man är öppen och verkligen följer sitt hjärta. För då någonstans så hoppar du tillbaka till den där du skulle... Vad är synkronicitet? Jag tror att det är lite som du också sa, att ska du köpa till exempel ett speciellt bilmärke så helt plötsligt så börjar du se det här bilmärket. För mig är det samma sak, fast jag vill ju ha ballare grejer. Alltså att det räcker inte för mig att jag ser pudlar överallt, utan det ska vara verkligen så här när du sitter med polan på kvällen och tänker, hur fasiken gick det där till? Tänk att vi körde fel avfart, vi hamnade där, vi mötte den personen och sen hade den det där. Det är samma alla människor som jag mött när jag drog igång podden med Pelle. Det var bara så, ibland skrattar vi bara, för det var så här, om vi säger till exempel när man vill någonting och det går inte alls som, det här var ju lite flummigt, men låt säga så här, vi ville ha en lokal. Jag och Pelle var ju helt övertygade om att vi skulle ha det så här fint som ni har här, Robert. Och vi började leta och sen så hittade vi en lokal. Tänkte, det här är perfekt. Och jag kan säga att jag har aldrig varit med om en svårare process. Du vet när alla tystnar. Jag sitter med pengar i handen och säger, här, ta mina pengar, vi vill ha lokalen. Ingen svarar ens, det har aldrig hänt. Jag till och med liksom går bakvägen för att, just det. Nej, det är som om man blir helt osynlig. Jag tänker, men vad är det här? Nästa lokal, samma sak händer. Jag får svaret, nu handlar det om väldigt, väldigt mycket pengar då. Och så jag tänkte, jag är lite crazy, det där löser sig. Så jag tänker att vi är rätt intresserade. Och då får vi svaret att nej, too late, det där är sålt. Jag åkte dit 1 år senare. Det står fortfarande ledig lokal. Det är ungefär som universum, vem det nu än är. De bara bromsar och säger, ni ska inte ha någon lokal. Och då kan ju du vara sur där och då. Och tänka, hur kan det här, alla kan få åt helvete. Men idag, något år senare, vilken tur att vi inte hade lokal. För det var inte dit vi var på väg. Nej. För vi får ju inbjudningar runt om i Sverige att komma ut och hålla seanser i andras lokaler. Just det. Så att vi hade låst oss. Så det var helt rätt. Bara att vi var ju sura för att det inte blev på det här sättet. Men det fanns ju rätt väg. Då får man vara lite öppen. Ja. Och ta emot det som ges. Återigen, tillit till att det här sker ju av en anledning. Att vi inte fick de här lokalerna. Jag har aldrig varit med om någon svårare process. Jag har aldrig varit med om att någon inte vill ha mina pengar. Men jag tror det är både en bra coping mechanism att säga, okej, säljer vi. Men det är ju också faktiskt så att om du är öppen för att nya dörrar öppnas på riktigt. Ja. Så kommer de att öppnas. Men om du går därifrån och är liksom irriterad och stängd och sur, då kommer de här dörrarna inte ens uppenbara sig. Nej. Men jag tycker nu är det väldigt många, tyvärr, som är lite mellan jobb. Och jag hoppas verkligen att det här avsnittet kanske landar hos många utav dem.
Att jag kan förstå att man är helt uppgiven och uppriven. Att det inte händer någonting. Och man har liksom bekymmer och oro och sådär. Så att jag tänker också att ta tillfälle i akt. Gör kanske den här endagskonferensen med dig själv. Och tänk efter nu. För att istället för att springa liksom i blind och bara söka allt möjligt. Så här, ta chansen nu. Och fundera på vad vill du göra. Och är det nu det kanske är tillfälle att starta eget. Eller kanske testa en bransch du inte har provat på förut. På grund av att du tänker att du inte är tillräckligt bra. Jag brukar tänka på den tiden när jag var inhyrd. Vilket hån det hade varit när jag blev inhyrd till exempel på Telia. Så här skitsvåra system. Och så ska jag bara kliva in där så här, backa. Jag löser det här. Det är ju självklart det är flera veckors introduktion. Jag behöver inte alltid veta allting innan jag drar igång någonting. Nej, men det kan nog vara en blockering för många. Det är att man ska läsa på så mycket och till slut så har den dörren stängts istället. Exakt, att man bara börja och sen... Alltså en viktig... Eller en bra insikt när jag började hålla på med entreprenörskap, det var just det här liksom att ja, men absolut, företaget eller det är ju på en resa, men du är ju på en resa. Alltså vem är du eller vem vill du vara för att kunna ta hand om det där företaget eller ta hand om det här projektet eller ta hand om den här livssituationen som du är ute efter. För att om du placerar dig i det här omogna formatet som du är på idag, i den situationen, då kan inte du hantera det. Nej. Det var väl lite dit jag ville komma innan kring den här lottovinsten och så vidare. Att det är ju din personliga utveckling, mognad och liksom life skills som gör att du kan bibehålla korthuset på den nivån i så fall. För annars kommer du välta korthuset om du bara får det liksom gratis. Ja, absolut. Man måste ju liksom växa med uppgiften och jag tänker också så många, vi brukar kalla folk för diplomjägare. Folk ska jag ska bara gå en kurs till. Eller jag ska bara göra det här. Sen ska jag starta eget. Eller sen ska jag ta emot klienter. Istället för att de är kört. Kör! Det är som när man fick körkort. Det är inte för att du är bäst på att köra bil. Men de tycker att du är tillräckligt bra för att få övningsköra på egen hand. Och så tänker jag också. Så här, ska du starta ett företag? Men du behöver inte ha fler diplom på väggen. Utan kör! Nej, och det gäller ju apropå folk som står mellan jobb också. Rekryteringsprocessen. Det är ju så här. Har du en bra liksom, connection med en människa, det är så här, vi tittar ju sällan på, ja, men det är ju klart att vi attraherar folk från olika yrkesutbildningar inom IT när vi jobbar med IT-utveckling och så vidare. Men det är egentligen skitsamma för mig. Alltså har du det drivet, har du passionen, vill du vara på den resan, då kommer du lära dig det som krävs ganska snabbt. Det här diplomet, liksom, det är ändå out of place på ett par år. Är det lite som att man hellre vill ha de som vill men inte kan än de som kan men inte vill? Ja, 100%. Maria Wenske, tack för att du kom hit. Jag tror vi får stänga den andliga boken där. Oj. Känns det okej? Nej, jag tänkte att vi kan stänga av mikrofonerna och så fortsätter vi med att öppna din andliga bok istället. Det låter bra. Tack för att du kom hit. Tack. Bara kort då, om man vill lyssna mer på, om man verkligen har blivit a believer, då lyssnar man ju på Uppvaket-podden, va? Jag skulle säga så här att oavsett om man tror på det eller inte så tycker jag att man kan lyssna på Uppvaket för att det finns otroligt många intressanta människoöden att lyssna på. Allt ifrån vuxenmobbing till folk som har slutat med socker eller allt möjligt. Vi vet ju väldigt sällan vilka poddgästerna är. Jag har en assistent som bokar. Jaha, och så sitter en person och så kör vi bara. Och ibland blir det väldigt tokigt när jag är så här skitsprallig och tjoho på mitt tokigaste humör. Och så får gästen öppna munnen och vi berättar om dödsfall i familjen. Jag förstår. Det blir en bra. Det är en otroligt bra start. Men vi lägger ut sånt där precis som det är för att det är 100% äkta. Det finns inga färdiga frågor eller förberedelser. Utan det blir vad det blir. Och jag har tillit till det. Lite som det här avsnittet. Lite som det här avsnittet. Jag är 100% säker på att det här blev precis så bra som det skulle bli. Och jag är superglad att du vågade träffa mig här. Tack. Taggad. Så taggad igår. Du tog av dig jackan också. Ja, men nu är det varmt. Nu är det jättevarmt. Det blir varmt där, det är därför kamerorna får öl så att säga. Ja, verkligen. Okej, nu sitter vi vid bordet. Vad vill du att vi gör? Jag vill bara att du lägger händerna så här. Så här. Som en smekning. Och jag smeker nu bordet. du smeker bordet.
då kommer det här bordet att börja röra på sig strax. Okej. Känns det okej? Absolut. Och det här är lite så här lördagsunderhållning, vi som håller på med det här. Vi sitter på kvällarna och tycker det här är skitroligt. Men för att det ska bli lite roligare så brukar man ju prata lite med bordet och fråga hur den kommer att jobba. Och då kan man fråga på. Och märker jag blir lite så andfådd. Och det är inte för att jag är nervös. Jag vill bara verkligen förtydliga att jag har andningen här uppe nu. Okej. Varför det är så, det vet jag inte. Det behöver inte vara någonting andligt med det. Det är kanske bara att kroppen kickar igång och ska börja jobba lite. Okej. Så att för att det här ska bli roligt att sitta vid det här bordet, då vill jag kunna ställa frågor till det här bordet. Och då vill jag veta, hur kommer bordet svara när den svarar ja? Och då säger jag till bordet, kan du visa hur du gör när du svarar ja? Ta i. Så kommer bordet göra när den svarar ja. Okej? Är du med? Det lutar sig lite. Det lutade sig lite. Så att om du ställer en fråga till det här bordet, till exempel så här, är Maria den allra bästa gästen någonsin i den här podden? Då kommer den säga ja. Magiskt, va? Okej. Ja. Sen så, ibland vill man ju kunna ställa frågor som kanske kräver lite mer avancerade svar. Till exempel, vi kan fråga hur många sitter här vid det här bordet just nu då? Och då räknar den 1. Det är inte så att du trycker på bordet nu? Ja, nu är det du som håller. Okej, men känn på bordet först, Robert. Go bananas, gör vad du vill med det där bordet. Ja, känn. Ja. Okej? Ja. Och så ser du att jag har mina fötter så här. Ja. Jag kan sitta med dem i knät om du vill. Okej. Okej? Och då känner jag direkt att du är lite skeptisk. Ja. Älskar det här. Då kan vi säga att kära bord, kan inte du göra så? Kan inte du gå och kramas lite med Robert? Ja, okej. Nu är det bara du som håller. Ja, absolut. Så jag tog bort mina händer. Ja. Gå och kramas lite med Robert så han får lite kärlek. Ja, så. Ja, bordet rör sig i min riktning. Ja, exakt. Den kommer så att den håller på att värms upp lite. Den är väl lite blyg, eller? Okej, ja. Men, fortfarande inte övertygad om att det är bordet som Nej, rör sig. exakt. Nej, jag fattar. Men okej, då ska vi se. Vi vill ju gärna veta vem det är som rör bordet, eller hur? Ja. Okej. Vi kan ju göra så att bordet rör sig på ett sätt som gör att du tänker så att det där är bara krångligt för Maria att fuska. Okej, ja. Kan vi se. Men det här kräver lite uppvärmning, Ja. oftast märker jag. Så att du får ha lite tålamod. Ja, Ska vi se, då kan vi bara be bordet så här. Kan du göra någonting? Men får jag bara fråga, bordet, har det någon koppling till andevärlden nu? Ja. Är det en person som har blivit Ja. Vi har en döing här med oss. Stackarn? Jag vet. Ska vi kolla vem det är? Ja. Okej. Hur vet vi det? Vi frågar. Ska jag fråga? Ja, jag kan fråga. Och då kan vi börja med att fråga så här. Är det här någon som Robert känner? Jajamän. Så det är ingen som är kopplad till mig. Okej. Kan vi fråga, är det en släkting till Robert? Det är en släkting. Det är en släkting till dig. Då kan man fråga, är det en kvinna vi har med oss? Vi har en kvinna med oss. Ja, det var 90% sannolikhet. Exakt. Men alltså, du måste ju vara väldigt kritisk. Nu ska vi ställa frågor, för man kan inte säga, var du 90 år och hade grått hår? Och då bara, Utan det här, vi måste ju veta exakt vem det här är. Är det här från Roberts mammas sida? Nej. Är det Roberts pappas sida? Det här är lite intressant för att det här kan även, om vi säger till din partner, din fru, det kan även vara från frus sida. Okej. Men de ser det som att ni är släkt. Okej, då, vad heter din fru? Erika. Erika. Du har träffat Erika? Ja, men jag tror att det är lite kul för lyssnarna. Ja, just det. Ja, så är det här en släkting då som har blodsband med Erika då? Just det. Så att, Nu dansar bordet iväg. Nu börjar den gunga. Okej, vad intressant. Är det från Erikas mammas sida? Då åker det. Ja, vi kan ju fråga, är det Erikas pappas sida bara för att du ska se. Då händer det ingenting. Nej. Okay. Är det möjligt? Måste vi nudda bordet för att den ska dansa? Jag har jobbat väldigt, väldigt mycket med att försöka förstå hur det här fungerar. För att jag vill ju också veta, det här är en fråga jag också ställer mig. Jag har förstått att för att andevärlden ska kunna göra det här så använder de din och min energi. Och det är därför jag
Jag har alltså jobbat länge för att få det att fungera. Det är inte så att jag åker till någon loppis, köper ett bord och så sätter jag händer och så tralala. Jag har jobbat över 1 år intensivt med att få det att fungera. Som en trollkarl Ja, kanske. som övar på sina knep och tricks. Och det fina är att jag och Pelle, vi har skrattat och vi har tjovat och vi har gråtit och sagt snälla bord, gör någonting. Vi har betalat tusentals kronor för våra mediala utbildningar. Vi förtjänar att få det här att fungera. Det var inte han och jag som fick det att fungera. Det var min dotter och jag. Mm. Och då har jag också ställt frågan, varför just hon och jag? Och det visade sig att det var vår energi som gjorde att bordet började funka. Sen, Okej, men 2 frågor då. Ja. Ett, intressant att andevärlden följer fysikens lagar. Att den tar då och använder vår energi och inte skapar energi, för det går ju inte. Nej. Nummer 2, du körde med din dotter och då funkar det. Nu kör du med mig och den dansar runt. Det är att jag har en viss typ av andlighet latent i mig. Okej. Svar på din fråga. Jag är helt säker på att du har jättemycket andlighet i dig. Men att du och jag kan sitta att det här borde röra sig har ingenting med det att göra. Nej. Mer än att du bidrar med energi. Därför att jag kan göra det här med vem som helst. Just det. Så det är inte unikt för det, Robert. Men det är just det med att jag har tränat så länge. Så att, och jag vet inte hur andevärlden fungerar. De tycker så att men hon verkar vara en ganska skön tjej. Vi låter henne fortsätta. För att jag har ju aldrig, sen det började kicka igång, så har det aldrig hänt att det inte fungerar. Medan då ska du tänka på att jag har ju suttit så här. Vi har suttit 5 kärringar runt det här bordet. Vi har spelat musik och vi har försökt liksom skapa energi. Ingenting händer. Och jag menar, om jag nu var en fuskare, varför skulle jag lagt ner den där tiden på att sitta så här? För man får ganska ont i axlarna. Till slut så satt man lite ihopsjunken. Och det här lyckoruset när det fungerade första gången. Först tänkte jag att det var min dotter som bluffade. För jag frågade henne sen, Nikita, är det du? Hon sa nej, absolut inte. Och då rusade vi iväg och testade olika bord samma dag. Alla fungerade. Och därifrån har det kickat igång. Därför är jag så säker på min förmåga. Så jag kan ha seanser med det här. Därför att jag vet att du kan betala inträde och du kommer få en leverans. Jag ställer inte upp och ställer mig på en scen och gör det här om jag har så här, jag funkar ibland. Beroende på vilka som är här. Nej, det är skitsamma. Men det måste ju bero på den här anden då också. För att då är det olika livskrafter för varje. Ja, och det kommer du märka. För nu har ju vi några Erika. Tänk om man har en surdöing som inte vill spela boll. Och jag känner så här, om vi tittar lite på de här etiska reglerna och så där, så tänker jag bara så här, det här är inte någon som är kopplad till dig. Det här är till Erika. Och då känns det inte så bra att ta emot det här budskapet. Okay. Därför att det här, eller vi kan fråga så här, du som är i bordet, Tora, är det här ett budskap till Robert? Nej. Därför känner jag så att jag vill att vi byter energi. Hur gör vi det? Vi gör så här. Nu vet jag inte om det här är Erikas mormor eller moster eller gammelmoster. Jag har ingen aning vem det här är. Men då kan man bara be, skulle vi kunna göra så att vi byter energi så får det komma tillbaka när Erika är med istället, så att Erika får den här upplevelsen själv. Kan vi göra så? Ja, tack det vill, snälla. Okay. För det känns inte rätt eftersom inte hon är här. Jag förstår. Så att jag har ingen döing som vill prata med mig? Jo, det har du. Bara att den här kvinnan, och hon tyckte att det är ungefär som att öppna ytterdörren. Just det. Då är det så här, hej, jag vill komma in. Jag har jättemycket häftiga grejer. Absolut, men det är inte rätt forum. För att nu sitter du och jag. Vi får ta det med min fru då. Exakt. För det känns ju jättekonstigt att ta emot budskap när hon inte får vara med och bromsa. Men kan vi inte ringa någon som har en koppling till mig? Vi ringer dem. Ja. Har du någon nummer? Jag vet inte. Nej, man gör så här bara. Andas lite. Så, alltså, det där bara för att jag ska få dig att röra på det. Ja, men det är bra. Så. Det är varmt här inne, det är högsommardag. Det är det verkligen. Då gör vi så här, kära bord. Nu tar vi in den här energin som har någonting med Robert att göra istället. Bra. Och då går vi igenom lite för att det är ny energi. De kanske har nya regler. Vilket är ditt nej-ben? För de kan ju lyfta på ett ben om de svarar nej. Okej, då går det. Ja. Och så räknar benet. Okej, snyggt. Kan du vrida tillbaka bordet? Tack. De är artiga. Är det en släkting till Robert? Fortfarande inga släktingar? Nej, är det en vän till Robert? Det här är också bra att veta för de som söker upp ett medium. Det är att
kanske har en önskan om en speciell person som ska komma. Men det är inte beställningsvara. Utan det är ju att det är den från andevärlden som tycker att det är viktigt att den får komma, som kommer. Jag brukar inte ta, om det är någon du inte kan identifiera, då brukar jag vara så att okej, men då släpper vi den, så tar vi någon där vi verkligen kan bevisa. Att Just det. Och nu verkar det som att vi har med oss någon som du inte är släkt med. Okay. Har jag uppfattat det korrekt? Ja. Och här måste du tänka brett. Det kan vara en före detta kollega, det kan vara en granne, men det är ingen som är bara random. Är det en kvinna vi har med oss? Är det en man vi har med oss? En man. Det är en man. Okej, och då kan man ju bara säkerställa, har du och Robert träffats här i fysiska världen? Okej, så bra. Då kan man ju fråga, gick du bort på grund av att du var gammal? Inte det? Nej, utan han gick bort. Var det sjukdom? Var det en olycka som hände? Okay. Finns det någon har du någon vän som har dött i en olycka? Inte top of mind. Inte top, nej. Okej. Det som är speciellt med andevärlden också, det är att det är ungefär som tid existerar inte längre. Ibland brukar jag försöka få så här, med hur många år sedan var det du gick bort då? Kan man fråga, är det något du vill svara på? Okej, tack. Då funkar det idag. Okej, men om du räknar antal år, är du snäll? Pratar vi veckor? Eller liksom, är det flera år sedan det gick över? Kan det vara i framtiden också? Nej. Det här är en person som har redan gått över. Just det. Okej. Det är intressant att han först säger att det är helt okej. Okej, men det gör vi så här. Kan vi prata om ditt namn, så kan vi se, kan jag få första bokstaven i ditt förnamn? A, B, C, D. Är det bokstaven D? Okej. D. D som i David. Just det. Det här... Ja, nu är han igång här. Nu är han igång. Du är glad? Ja, exakt. Vad roligt att du känner igen det. För det är exakt så här jag uppfattar energin. Att det är som en glad återförening. Eller sån här lite busig, du vet, sån här... Jag tänker mig, är det här kul för lyssnaren att lyssna på? Och veta att det som händer nu, det är att Robert sitter vid ett bord och bordet gungar. Alltså bordet verkligen rör på sig. Kör ni såna här i din podd också? Ja. Ja, men det, ja. Allt möjligt händer i våran podd. Men nu måste vi gå tillbaka där, för att själva poängen med att vi sitter här, det är att du är skeptisk. Hur känner du nu? Känner du att det är jag som rör bordet? Om jag ska vara ärlig, ja. Okej, men om jag lägger så här då? Ska jag hålla så? Nej, men lägg händerna på. Och så bredvid det här bordet och bara röra på sig. Det är ungefär som att de jäklas typ. För vi har gjort det här på scen. Så att, om jag lägger så då? Hur ska jag göra för att du ska tro på mig? Okej, gör någon häftig vridning som gör att... Det där är inte vridning, det där är en gungning. Vrid ordentligt. Jag har fått det här bordet att lyfta uppåt. Det vill jag se. Okej, vi testar. Men då måste vi be den här gå ur, för att då behöver jag kalla... Ja, då behöver jag en flygare. Mr D. Tack snälla för att du kom. Nej, verkligen. Nu ska vi försöka. Och du har druckit kaffe också? Ja, är det en förutsättning? Nej, men man kan ju inte vara trött och sliten om jag precis säger att den tar våran energi. Ja, okej. Ja. Man måste ladda på lite. Man får ladda på lite. Jag fattar. Det finns en speciell kille som brukar hjälpa mig. Med såna här osynliga trådar och sånt. Ja, verkligen. Vi har så här magneter här under. Vi var ju här och preppade häromdagen, så att det här bordet kan röra sig. Och jag förstår för er lyssnare att tänker ni så här, men gud, jag ser ju inte vad händer. Nej, vi sitter fortfarande med händerna på bordet och det här kommer att röra på sig snart. Fast men jag filmar ju också, så att om det lyfter, då har vi bildbevis för exakt. Andlighet. Ja, jag har fått det att lyfta. Då satt vi 4 personer vid bordet. Och då är det ungefär som att den började liksom röra sig och tanka som en robotdammsugare. Lite samma
Okej. Om nu ska prata lite teknik så vill jag bara kasta in så att även du förstår. Ja, men tack så mycket. Appreciate. Ja, då ska vi se. Då ber vi bara den personen, det är en kille som heter Love som jag brukar be om hjälp. Och bara showa lite. Love är här. Ja, har du en koppling till Love? Mycket. Ska vi se. Då får du börja bara ladda helt enkelt. För han har ett annat rörelsemönster när han vill att det här bordet ska lyfta. Det är inte riktigt det här gungande utan... Och jag kommer inte stå emot. Jag vill inget hellre än om att bordet ska flyga. Jag fattar det. Jag vill inte, alltså på riktigt, jag vill det. Ska vi se. Det hade varit perfekt om det fanns några till här på kontoret. Hade man liksom kunnat tagit och bett fler komma. Just det, fler energi. Ja. Men vi gör så gott vi kan. Och ska vi se, nu har det ett ypperligt tillfälle att försöka lyfta bordet då. Får vi se om den vill gå och ladda hos Robert då. Om det behövs. Okej, nu är det. Ja. Det. Akta så inte Love trillar ur. Nej, Love är med. Han klänger sig fast. Ska vi se. Och det roliga är ju just att när man blir anklagad för att fuska, för man tänker så här att vilken dåre jag skulle vara om jag gjorde det här. Ja, vi får ju återkoppla till de etiska reglerna här nu. Ja, exakt. Ska vi se. Så att det vore kul om Love kunde göra saker som gör att du liksom litar på att men det där var ju för krångligt. Och ja, men då får du ju med alla mina lyssnare här. Då kommer ju de tro på det här. Ja, exakt. Men jag har ju världens starkaste fingertoppar, det kan vi väl säga i så fall om det här hade varit fusk. Absolut, men det är också ett välbalanserat bord. Ja, absolut. Det som är otroligt härlig känsla ibland, det är när bordet lutar så här, så är det ett väldigt högt motstånd. Och försöka få ner det, för jag vet ju att det är inte klienten som sitter och håller ner bordet. För de flesta klienter som kommer till mig gör ju det här för första gången. Så att om jag släpper så åker det inte tillbaka? Om du släpper, jag tror att det släpper. Men om du känner, hur ska jag förklara det här? Ibland är det så starkt motstånd. För jag tror inte att du trycker hårdare. Utan när jag försöker liksom trycka tillbaka så får jag liksom kämpa. Förstår du vad jag menar? Ja. Det händer väldigt ofta när det är mammor och barn som möts. Eller pappor och barn. För det är ju ungefär som att den energin och den kärleken blir så stark att man för första gången på länge kan komma så där nära varandra. Så det är alltså den känslan, alltså jag som typ aldrig grinar. Man får ha med sig en stuk, alltså det är underbar upplevelse. Härligt. Ja, nu ska vi försöka få lite fart på det. Så Love, kom igen, showa lite då. Vi kan ju liksom få den att röra sig. Absolut. Ja, exakt. Men rör. Okej, rör på det. Behöver inte begränsa dig det här, utan rör. Börjar få lite fart. Jag känner att den skulle behöva liksom ladda och våga, men jag vet inte om man är blyg inför dig. Nej, om du bara är med bordet en stund. Ja, kom igen Love, we got this. We got this, ni två laddar. Vi kan passa på medan ni laddar. För att om vi nu tänker att jag skulle fuska, varför skulle jag utsätta mig själv för det här? Ja, det är en bra fråga också. Exakt, men kan inte vi bara stanna i den frågan? Så vad skulle jag få ut av det då? Inte det ganska konstigt att bara gå runt med ett bord som inte är speciellt snyggt? Ja, det är väl men nu är du taskig mot bordet. Ja, förlåt. Fast det kanske inte bordet i sig. Nej, som skiter i. Nej, det är liksom ingen person. Så att jag vet inte, varför skulle jag göra? Och varför ett bord? Varför inte ta något annat som är lite enklare att ha med sig? Ja, men jag ser ju att det är ett välbalanserat bord. Ja, har du ett eget bord så kan vi ta det. Är det här ett bord som har använts till den här typen av saker innan, eller är det liksom ett specifikt, jag hittade random? det bara. Men vi kan ju prova med ditt bord om du vill. Det har ju 4 ben. Ja, men det kanske funkar. Ja, kan vi byta bord? Ja, vi kan. Love, kan du bara flytta på bordet så vi får plats med det andra? Kom igen, Love. Flytta lite till. Tack Love. Då tar vi bort lite utav dina. Ja, kan de stå på Loves gamla bord? Ja, vi gör sådär. Vi provar. Nu är det ditt bord. Det här gillar jag. Nu kör vi svingslebordet. Ja, det ska vi se. Kan du röra på bordet åt något håll? Det spelar ingen roll vilket. Känner du lite?
För jag har gjort det här hos en kund en gång. Jag hade ingenting, jag tog deras fikabord. Nu får du röra det ordentligt så att det syns. Jag älskar den här tystnaden. Väldigt poddvänligt. Ja, nu sitter vi med Roberts bord. Ja, tack för den snygga förklaringen. Ja, exakt. Vi sitter med Roberts bord, ett vanligt bord. Ja, med metallben. Och det är intressant om vi ändå ska prata bord och bordets historia. Så det går ingenstans. Sitt still. Okay. Ja. Gå tillbaka till Robert. Med micken. Ja, jag fattar. Nej, men att man brukar säga att bord man använder, det ska vara något speciellt träslag. Det får inte innehålla metall. Det får inte vara målat. Och så här sitter vi med ditt bord. Jag vet inte vad du har köpt det. Och det är metall och det är vidare. Nu simmar han ur bild. Ja. Kom tillbaka. Jag hjälper till här. Dra lite. Gör du det? Ja, jag brukar säga till klienterna när det är jag. För att det inte ska bli fusksnack. Ja. Okej. Men ganska bra av mig rent fysiskt om jag nu gör så där mot dig. Om jag skulle lura dig. Men du är ju på gymmet varje morgon också. Så att såklart. Jag vet att du har ju tränat upp dina fingrar ordentligt. Ja, exakt. Men det som är mysigt, det är jag i alla fall som har förlorat viktiga människor i mitt liv. Jag tycker det är helt fantastiskt när jag får kramas med dem. Nu vet vi inte ens vem det är. Ska vi se, kan du lyfta på ditt javben? Okej, den kommer vrida sig så. Okej, och hur räknar du då? Kan du lyfta på något ben? Ja, den vrider sig, känner du? Mot mig. Okej. Hur svarar du nej då? Okej, den vrider sig. Den kan inte lyfta benen. Det är det som är unikt med det här bordet då. För då skulle vi säga, är det här någon som Robert känner? Ja. Är det här någon som jag känner? Ja, det rör sig. Ja, okej. Är det en man jag har med mig? Är det du, Love? Ja. Och för er som undrar så, ja, det finns lite kärlek. Alltså, det är en ung kille. Ja. Och det är också intressant det här med att det blir som en tröst. Det här är healing för mig. För det var ju så här min mediala resa började från första början. För att jag möter den här mannen. Han är min granne. Jag har aldrig sett människan i hela mitt liv. Så jag tror att han är nyinflyttad. Han har bott där i 5 år. Jag har aldrig sett honom. Och jag får hans 3 sista månader i livet. Så när han dör, då är det klart min första fråga. Varför? Varför möts vi? Och nu är det inte så att vi har någon så här wow, kärlekshistoria. Det är inte så jag vill måla upp det. Men att även om vi bara var vänner, varför får jag hans 3 sista månader? Så i mitt sökande efter tröst och förståelse, det är då det här mediala öppnar sig för mig. Och nu är det han och jag som jobbar ihop. Han och jag, vi pratar mer idag än vad vi gjorde när han levde. Men det är fint. Det är väldigt fint. Och det är därför jag tycker det är så mysigt när han kommer att kramas här, eller hur, Love? Hur mycket tid ska vi ge Love innan Nej, vi behöver flyger? inte. Ja, men jag tror inte han får upp det här bordet. Nej. Det här, jag tror inte, när det inte knappt gick att liksom märker du, det är så... Kan du få det att lyfta så fine, jag är på. Det vore liksom. ju supernice. Ja, det vore ju supernice. Ja. Vi har det på film när vi har lyft det. Men jag ser också på filmen att är man skeptiker, då skulle man kunna påstå att någon utav oss lyfter det. Men jag som var där, jag vet ju vilka som var där. Jag har 100% tillit till de här människorna. Jag vet att ingen utav oss lyfter. För att jag har märkt att för att få det att lyfta, det räcker med att bara få kontakt, men att jag har liksom en hand nere. Bara för att det blir så wobbligt. Ja. Så att det är inte för att jag liksom lyfter, utan det är mer så här parera. För att annars så händer det här som du säger, det viker sig annars. Ja. Men du visste i ditt hjärta. Ja. Men nu känns det som, vi har inte övertygat mig eller skeptikerna här, tror jag. Nej, ett bord rör sig och det är... Och sen så kan det eventuellt inte vara superpoddvänligt, så att eventuellt så klipper vi det här och lägger det
bara med video tror jag istället. Det kan man absolut göra. Ja. Så då kan vi säga i klippningen här så kanske jag säger så här. Om ni vill se när vi försöker få det här coola bordet att lyfta och om vi lyckas så får ni kolla på YouTube.